Okay, good morning and welcome to the second day of ABG Investor Days. My name is Daniel Thorsson, an analyst at ABG covering IT and technology companies. The first presentation is with BTS Group and CEO Jessica Skon. So very welcome and please present BTS. My pleasure. Good morning, everybody. Very excited to talk to you about BTS. For those of you who do not know who we are, we have been a professional services firm for 40 years. We're in 24 countries, 38 offices, but we're a very unique form of consulting. We do top to bottom leadership development. We're the people side of change. Companies love us, especially for our simulation capabilities. The portfolio has grown over the years as the average deal size has grown as well. And I'll give you up to date now on the first quarter. So good news for us, we operate in 3 operating units. North America, 50% of the business, Europe and other markets. And North America was our problem child, should we say, for the last couple of years with flat growth. But we are back to profitable growth, which has been the history of the company. Our revenues for the first quarter globally was 5%. We had a 19% improvement in profit. And our North America turnaround is now complete. BTS Europe continues with very strong growth in the first quarter, 17%, all organic. And BTS other markets had a rougher start to the year because of a few of our countries in Asia, but they are set to have a full recovery in the second half. I would say AI is a big friend to our firm at the moment, both in terms of the amount of innovation we've had internally, which is driving a lot of productivity gains. It's keeping our portfolio on the leading edge of competitiveness. And we've won some very important AI clients in the last 12 months. If we look at BTS North America, which is 50% of the business, and back to profitable growth, some of the actions we took a year ago when we took the leader out of that unit out and did an organizational structure change. But we decided at that moment that we would put AI into every single proposal. Either our experiments that were making our simulations better and our services better would be in there, or we would be helping our clients with their AI adoption and activation approaches. And the reason for that is because we wanted to learn. There's no better way than learning and innovating together with our clients. As we did that, our win rates went up from an average of 30 to over 70%. We also decided to focus on the core, back to what makes BTS great. Best training in the world, strategy made personal, simulations, leadership development, sales enablement, and spend less time on more traditional consulting. The third one is obvious. We just increased and bolstered our commercial activity, time spent with customers, customer meetings, and sales rigor. And that worked. So we had 8% growth in revenue in the first quarter and a 50% growth in the bottom line. The 50% growth in the bottom line is due to the major AI innovations that happened in the 4 quarters prior. Each one of those big AI disruptions led to role simplification and organizational change and cost cutting. BTS Europe continues to be our growth leader, as I mentioned, with 17% growth. Our win rates in Europe have been very strong for the last 6 quarters, especially when we compete for global, multinational, big deals. We tend to take share from the competition. We are seeing a lot of growth in our operations in France and Germany, which could be our very large markets, obviously, so we're excited about the continued momentum in those countries. BTS other markets, their profit dropped in the first quarter due to problems with our Thailand operations, Japan, and Korea. We have many actions underway to address this. We're doing cost optimization, of course. Our business in the Middle East is growing well. In Spain is doing well. Italy is doing fine. South America is doing well. Mexico is doing well. So we're taking some of the team that's slower and reallocating on different global projects. We have a revenue growth plan. We've moved one of the partners from our Middle East location over to Asia so that they could focus more on different countries. And we're sharpening basically the value proposition by industry there. And we're very proud of our Middle East team. Despite the war, they had double-digit growth in the first quarter, and they're performing very well in the second quarter. And I would just, right now, in terms of our view of the market, I think we're in this sweet spot in terms of supporting our clients for their AI evolution. It's helping us be more differentiated and driving a lot of breakthrough organizational efficiencies inside our firm.
If you look at our direct AI bookings, so this is the revenue helping our clients with their AI implementations and adoptions. It's up 35% compared to Q1 last year. Our AI product bookings, this is the best proxy I have for us keeping our portfolio competitive and at the leading edge of what's possible with AI, is up 3x from Q1 last year. I would say, I mean, given all the research, you've seen it as well, only somewhere between 90 and 95% of global companies actually have P&L value from AI so far. And we've done it twice. We're in the middle of another one right now, and I can see a lot more coming. And so what's wonderful about that is not just that it gives us some more efficient operations, but we can learn from it. So what we're doing right now is we're just taking our story and our learnings to our clients and helping them see the best ways for them to create the AI innovation across their teams. And then when you get a breakthrough, how do you change the ways of working around that and get to P&L value creation? We've had 74 million SEK taken out of the business due to our AI innovation and productivity gains, which will impact the P&L obviously this year. And given all of this, at the same time, the core of BTS is still in strong demand. The number of our clients who are investing in bringing people together, top 500 meetings, sales kickoffs, the C-suite, their team going for an offsite, is going up. There seems to be a counterbalance between AI tech and bringing people together. BTS does amazing work when we bring people together. We build experiences, simulations about strategies and P&Ls and so forth, and they're great. So that's up. At the same time, clients are looking to move with high scale and speed. So 22,000 people are going to use Claude. What's the best way to get them hands-on keyboards so they can start to reinvent how they work? And that's how BTS is used to doing that. Like we will run 45,000 people through a sales simulation to get all their reps ready to talk to customers, for example. And then AI companies are our clients. We have an amazing partnership with Anthropic. They're our client. They've been our client for the last 9 months. As far as we can tell, we're the only firm inside. Google is a client, and we'll continue to focus, obviously, on that hyper-growth sector. And I'll just make one more point, and then we'll go to Q&A. So why invest in BTS? There's 3 points. We are back to sustained profitable growth. For those of you who have known us for a long time or have studied us, we're very proud of this. It's something you've come to expect, and it makes opportunities for our people. As I've mentioned, AI is creating more opportunities for growth for us, both in terms of helping our clients, but also keeping our portfolio differentiated. And our growth has always been and will continue to be capital light. I think we've grown 12x since we IPO'd in 2001. About 2/3 of that growth has been organic. The rest has been through acquisition. We've paid for over 20 different acquisitions. About 50% on average of our profit is returned as dividends. We have not asked our shareholders for any additional capital. We are net cash. We have positive cash on the balance sheet, healthy balance sheet, and it will continue to stay that way. So our growth is capital light. Excellent. Thank you very much, Jessica. A couple of questions from me then. You mentioned Anthropic and Google as clients. I think everybody are quite curious what you practically do with them. Sure. Or what your tasks and project with them over the last 9 months or so, sure. As you mentioned. Yeah, we're doing 3 different things for Anthropic. The first deal was the chief revenue officer brought us in. One of the reasons we have them as a client is because Salesforce.com and Stripe have been very big, happy clients of ours, and they are hiring a lot of people from those 2 companies. So chief revenue officer brought us in. He said the following. Number 1, I'm forming my leadership team. They're coming in from other companies, other cultures. I need your help to form them as a team and to make sure that the Anthropic culture is thriving amongst my leadership team. Number 2, we're going to define our go-to-market methodology, how our sellers sell, what the value proposition is, how the brand should be expressed to the enterprise market. So we work with them to define their go-to-market approach. And then number 3 is we need to enable all their sellers. Right? So if let's say they go from 500 to 2,000 sellers, how do you constantly keep their salespeople at their best? And we do all of those 3 things for them. Second thing that we're doing is we're working with their chief learning officer. So we are designing their onboarding programs, frontline manager, mid-level executive, all leadership development inside of Anthropic. And the third thing that we're doing is we are in charge of their global partner enablement. So we are right now training all of the ecosystem, Infosys, Accenture, Deloitte, BCG, McKinsey, small mom and pops,
on Cloud and the Cloud suite of products. So those are the three things we're doing for Anthropic. We've also started to co-sell with them, and we won our first deal in Europe with their account manager and one of our partners. What that client wanted, just to give you a sense of the market, is they wanted three things. They're launching 22,000 people on Cloud. What's the best way to activate it? Number two, we have 22 workflows that we have a hypothesis that AI might help drive productivity gains or help us reimagine. Could you work with the teams across those 20 workflows and get them going? And the third one is we want to rethink our annual strategic planning process. But first, we want to see what AI can do in terms of automating the 9,000 different data points that we use in our planning process. So, and then Google, we do a lot of simulation work for Google in different parts across the company. The latest ask, which is really interesting and probably very relevant, is we want to build a simulation to teach people how to manage agents. So how should you budget for agents, budget for tokens? How do you train up agents? How do you have the discipline to constantly give your agent feedback and treat it as a contractor? What's your org structure going to look like with humans and agents? So that's one of the examples there. Cool, that's very helpful and practical use cases. And I guess all of these are concentrated to the North American region, or most of it. And how large share is it of that region, if you call it either AI companies or AI projects for other sectors? Is that something you could have an assumption on? Yeah, the first half revenue for North America for these clients is about, it's probably 3.5% of North America's revenue in the first half, so still pretty small, but growing quickly. And it's a mix. The revenue for Anthropic right now is between North America and Europe. So just this week, the team in Europe did a whole bunch of partner enablement workshops. I see. Another question on future growth. You are a consulting company. Historically, your growth have been decided by number of employees times sales per employee. How do you think about net recruitment ahead, given AI and internal efficiencies? Yeah, so we absolutely are recruiting sellers, revenue generators, client relationship builders. We're bringing in both people from our competition, who we think are great, but the key to BTS over time has been growing our talent internally. And we have a culture where, as early as possible, we want you to have your own client relationships, listen for opportunities, and learn how to generate your own revenue. We're not the culture that only the partners hold the relationships. On the other hand, we started last year with 41% of the employees in operational roles, and we don't need that. We needed it when the tech was suboptimal or in the yesteryear. But with what's possible now, we've already reinvented all of our simulation platforms with AI. When we did that, we took out 3 different functions we just don't need anymore. So I will not be recruiting on the operational side of the firm. I think we'll continue to get a lot of breakthroughs there. But in terms of client-facing billable people, we have open recs in all 3 units. I see. Do you see any increased competition from EdTech players, given that there is a new market opportunity within AI that doesn't require that many people, maybe? I mean, I keep thinking, if I were to start BTS today, how would I do it? And how would I take advantage of this? And, and then I imagine that there's competitors out there trying to do the same thing. But not really, not yet. I will say that because we do so much training and learning and so forth, that a huge part of that market is content and content creation. Although BTS has never really done the content side of the work because we're more in simulations and we use our clients' content. However, about 5 million of our total revenue out of 240 has been related to content services, and that has been completely disrupted. There's a cool company here called Sana, for example, that a lot of our American clients are turning to because it's better than Degreed or their other LMSs. And the buyers then can just build their own content right in there, and it's elegant and easy. So that one, I think, has been totally disrupted. Yeah. Okay, interesting. If we look at Europe for a little while here, you grew 17% organically in Q1, very strong. You mentioned France and Germany as good countries. In terms of end markets, you mentioned yesterday defense was a strong market. How do you see the rest of 2026? Is Q1 an exceptional strong quarter, or how do you look at the pipeline? I mean, I think we're already halfway through Q2 right now. So I think all 3 of our markets feel very similar to the first quarter and the second quarter. There hasn't been a very big dramatic shift. And the pipeline is healthy in Europe. The deal pipeline is healthy. Our win rates haven't really changed.
I mean, obviously we worry and wonder about the price of oil and when that's going to lead to conservatism, but we haven't experienced it yet. I see. And then you mentioned M&A. You have historically done like 1 or 2 smaller acquisitions per year. How do you look at that today? I guess that you have to evaluate every single target in another way today, given AI effects. Yeah. How's the M&A pipeline? It's, I would say it's good. It's not the strongest it's been, but it's alive. I would say we slowed down in M&A a little bit last year because we were focusing so much on partnerships with like AI startup firms to just get a sense of like what's happening and trialing them with some of our clients so we could learn for ourselves. And that took a disproportionate amount of time. But the M&A deal flow is back up and growing. We remain very interested in bolstering some geographical areas. Germany would make a lot of sense. Japan would make sense. France, Indonesia, perhaps. But I mean, so we would look at it for that. And then we're also just open in terms of getting great talent and services. I see. And then coming back to North America a bit, you said that the turnaround is completed. But you also said that there are some more cost actions to do, perhaps. But now you're at least back to growth. Has that been helped by market growth or purely internal changes since last summer, basically? I think it's internal. Okay. I think it was our fault to begin with. Yeah. I mean, it would have been easy in the U.S. market the last couple of years to point to all of the Trump administration things and the conservatism of our clients, which is all true. But the Europe market has not been easy, and the team in Europe has done a great job. Right, and so it was 1 market out of 3 that was struggling, and in hindsight, basically, we had a lot of success going after the traditional consulting market, and then that kind of slowed down, right, and is radically changing. And our team at the time, I don't think they didn't pivot fast enough, and they were more nervous about AI versus embracing it and just going after it and being perceived as a leader. So I think those 2 things is what drove our lack of growth. Yeah. And at the same time, I would say, historically, our North American business had a high percentage of revenue from software. Software is doing not so great right now. So I can't quite say that. I mean, the market in the U.S. is definitely stronger, but, it's still pretty volatile. Yeah, I was a bit curious about the software companies in the US. Are they cautious in new projects? Are they delaying anything? Or are they just doing smaller sized things with you? Or nothing at all? Or what's the state? Some have continued. Yeah. All of them are quite nervous and panicked, I would say, after the recent cloud releases. And some of ours have completely stopped everything. So I'm pretty proud of the West Coast team to have been able to balance getting Anthropic and Google going while these ones are panicking and slowing down. It's a big moment. I mean, I can tell just from our own internal team who manages our software decisions and our ERP decisions and how fast our thinking has pivoted just in the last 6 weeks. So it seems to be historical right now. I see. Yeah. And then a final question on other markets and the Southeast Asia region, which you highlight as a weakness in this quarter. Everything else looked quite strong. Yeah. So you mentioned the plan for recovery, but when should we see improvements? When is it realistically possible to see growth again in that region? Is it second half of this year already, or? Given the pipelines that we're looking at and the win rates and so forth, we're already seeing good movement in the second quarter. So that makes us feel like second half recovery is possible. Historically at BTS, when a unit starts to suffer, it takes 3 quarters to get a turnaround. So historic would tell me go 3 quarters, but given pipeline data and what we're seeing and the energy and the movement in those spaces right now, we think it's second half. Excellent. Time is up. Yes. Thank you very much for the presentation and good answers, Sorry Jessica. to make you wait. No problem.
Välkomna till ABG Investor Days. Mitt namn är Georg Telonov Bjerke och jag är hälsovårdsanalytiker här på ABG Sundar Collier. Med oss nu har vi Cinclus Pharma och deras vd Christer Ahlberg. Vi kör en 15-20 minuter med presentation av Christer och sen en Q&A på 5-10 minuter. Och med det ger jag ordet till dig, Christer. Tusen tack för det, Georg. Så idag ska vi prata om Cinclus Pharma som sagt. Och vi jobbar ju inom ett område som heter syrarelaterade refluxsjukdomar i magen. Där man drabbas av svår smärta i strupen och även frätskador då, på grund av att syran går i fel riktning, magsyran går i fel riktning. Och vi har en läkemedelskandidat som heter linaprazan glurat, som tillhör en ny klass som heter PCAB, så vi är den nästa generationen av dem. Och där har vi då en helt unik möjlighet att hämma den här syraproduktionen i magen under dygnets alla timmar. Och det är det som kommer göra att vi har också en väldigt stor möjlighet att möta den sjukdomen som fortfarande har ett medicinskt behov av de svårare refluxsjukdomarna som kallas då för erosiv GERD. Och det är, trots att det är en nischad population så är den väldigt stor. Vi pratar ungefär 20 miljoner patienter globalt, varav 10 miljoner finns i Europa och i USA. Så den är väldigt stor och det är väldigt stora möjligheter här. Vi har visat väldigt goda resultat kliniskt i våra fas 2-studie, och vi har en fas 3 pågående just nu. Och vi räknar med att ha en utläsning av den i slutet av året här. Jag kommer tillbaka mer kring det här. Generellt sett så kan man ju säga att det här är en marknad som växer extremt mycket. Den har ju då etablerats väldigt starkt i Asien från början. Där i Japan framförallt så har man blev man den första utav de här PCAB, den största läkemedlet i Japan 2021. Och man nådde nästan $1 miljard. Så och den sprider sig, man tar över protonpumpshämmarförsäljningen där man har lanserat. Vi har en väldigt bra partner i Europa. Faktum är att det är ganska på dagen, 1 år sedan vi skrev det licensavtalet med Zentiva. Och jag kan bara nämna att samarbetet fungerat väldigt bra. Vi har både vad det gäller utvecklingsmässigt och planeringsmässigt för kommande kommersialisering. Men vi har också initierat bra diskussioner kring global tillverkning tillsammans med dem då de är experter inom området, vilket kommer att föranleda att vi också kommer att få en väldigt konkurrenskraftig cost of goods. Vi har också en partner i Asien och framförallt i Kina, där vi då också har och där vi har haft en långvarig samarbete med ett bolag som heter Sinorda, och de i sin tur har då en 10:e största läkemedelsbolaget i Kina som nu ska vara ansvariga för den kommersialiseringen som sker faktiskt i Kina det här året. Och där håller vi nu på med lokal reimbursement förhandlingar i de olika regionerna i Kina, så försäljningen räknar med att komma igång under det här året. Så det är ju en jättespännande utveckling där också då. Men låt oss komma in då på sjukdomen lite kort. Jag tänker inte gå in så mycket om den, men den är väldigt enkel att förstå. Magsyran som produceras i magen är ungefär pH 1-2. Stoppar ner fingret där så kommer det börja göra ont, det börjar fräta på fingret. Så det är väldigt extremt frätande. Och det fungerar alldeles utmärkt så länge det finns i magen. Men har man då problem med muskeln mellan magen och matstrupe, som väldigt många har, så går magsyran uppåt och då börjar man fräta hål i vävnaden i matstrupen, och det skapar ju självklart stor smärta. Och den här sjukdomen då kategoriseras in i olika nivåer, A, B, C och D, där C och D är de svåraste. De har väldigt utbredd frätskador. Och det är den som är populationen som vi försöker att hjälpa. Och för att de blir inte hjälpta av vanliga protonpumpshämmare som Losec och Nexium. Det räcker helt enkelt inte till för att hämma den syraproduktionen som finns.
Och vi vet att oavsett behandling så ungefär varannan patient har problem med nattliga symptom med smärta på natten som skadar hela livskvaliteten och hela livet faktiskt. Det är stora och det enda sättet egentligen att komma åt det här, det är att höja sängen idag. Och det är det som, och där skulle vi kunna göra en skillnad där, så har vi kan vi göra stor skillnad för de patienterna. Vi vet också att man vill läka de här patienterna, annars så kan den då utvecklas till mer komplicerade sjukdomar och även cancer. Och det är därför man verkligen vill läka de här frätskadorna. Storleken på marknaden har jag nämnt tidigare, men det är en enorm folksjukdom. Ungefär 20% lider av någon form utav refluxsjukdom. Men det är ungefär en tredjedel av dem som har frätskadorna. Och ytterligare en tredjedel av dem har de svåraste frätskadorna då, som du ser längst ner, de här 10 miljonerna i Europa och USA, varav 4 drygt i USA ska jag säga. Så det här är en jättemarknad och den här marknaden är väldigt dynamisk. Det spelar egentligen inte, om vi som PCAB kommer in nu, kanske i USA blir vi inte först i klassen. I Europa har vi stora goda chanser att bli först. Men det viktigaste för oss är att bli bäst. Och eftersom marknaden är så dynamisk och det är så väldigt mycket bytesmöjligheter mellan olika läkemedel. Det här är ju, det som är utmärkande med den här marknaden, det är att den är stor. Som ni ser, det är väldigt mycket patienter. Men den är ju också, patienterna har en kronisk sjukdom. Så att har man väl drabbats av det här så kommer man inte bli bättre. Man blir snarare bara sämre. Det är en progressiv sjukdom. Och det som också är då är att de här patienterna kommer tillbaks hela tiden till vården. Man blir hjälpt, men man relapsar senare och inom ett år. Så i princip alla svårt sjuka patienter kommer tillbaks till sin läkare inom ett år. Och då har man också stora möjligheter att byta läkemedel om man har ett bättre att erbjuda. Prismässigt så ser också marknaden väldigt bra ut. Så det finns en enorm potential att nå en blockbusterposition. Och så det är intressant. Och när man tittar då på den här marknaden, hur ska man då agera, hur ska vi då göra oss konkurrenskraftiga, så måste man då utgå ifrån först då, vad är det som är viktigt för att uppnå det. Den här har jag visat många gånger tidigare, det är bara ett raksträck, den är inte så rolig den här bilden, men den säger väldigt mycket. För den här visar en total linjär korrelation mellan att säkra syraproduktionen i magen, det vill säga att man ska uppnå över pH4 dygnets alla timmar. Gör man det så vet man att man läker patienten. Och det är det alla läkemedelsbolag strävar efter, och nå en så bra syrakontroll som möjligt. Och tittar vi då på den evolutionen här under årens lopp. Det här har ju varit en jättemarknad under årtionden. Och vi börjar då, här längst upp ser ni då syrakontrollen i procent av dygnets 24 timmar. Och sen, så där ser ni då 30 för H2-blockarna, gamla Santac, och sen protonpumpshämmarna med Losec och Nexium ligger någonstans mellan 40 och 70%. Första generationen av PCAB nu har ytterligare tagit ett steg någonstans 70-85%. Och sen då vi når egentligen nästan 100% och 96%, och det är unikt då. Vänder vi på det här myntet då, det är därför alla de här staplarna är röda. Det är den tiden som vad ska man säga, orsakar frätskadorna då i strupen, det vill säga när pH-värdet är under 4. Och det är den tiden hur vi vill minska. Och tittar ni då på de här utvecklingstalen från H2-blockarna, det var ju det som byggde Glaxo, som gjorde att det blev ett globalt bolag. Men den utvecklingstakten som då, det här blev ju världens mest största läkemedel. Protonpumpshämmarna, det var det som byggde Astra. Och ni ser då den utvecklingssteget och de förbättrade timmarna som det gjorde jämfört med H2-blockarna. Det gjorde att de fick världens största läkemedel. Nu kommer då PCABs första generationen, samma utvecklingstal i ett antal timmars förbättring. De blev störst i Japan, håller på att bli störst i Sydkorea, och det växer extremt bra även i USA. Jag menar, det här är bara en tidsfråga innan det här blir en blockbuster i USA också. Nu då har vi chans att göra den här resan en gång till då, med samma utvecklingstal som de andra har gjort, där vi har en unik möjlighet att kunna totalt få en syrakontroll över dygnets alla timmar. Och det är det vi jobbar på. Det är en aspekt. Den här är reason to believe så att säga.
för att tro att det här ska kunna gå hela vägen. Sen är det självklart ska det visa sig i kliniska studier, effekten på läkning och effekten på symptomlindring. Tittar vi då, nu är det fina i kråksången nu har ju, eftersom man inte vi är först i USA, så ser vi också vad våra kommande konkurrenter har för data. Och ni kommer ihåg den här biomarkörslinan som jag visade alldeles nyss. Om vi då plottar in de kliniska resultaten i kombination med de syrakontrollsiffrorna som de har nu i västerländsk data, så har vi protonpumpshämmaren lansoprazol som vi alla jämför oss mot. Ligger på 60% syrakontroll, någonstans med 70% läkning efter 8 veckor. Går vi vidare, tegoprazan, en MeToo-produkt till vonoprazan, 75%, ungefär 80% läkning efter 8 veckor. Och sen mellan 65 och 85% max för vonoprazan leder då till 90% läkning efter 8 veckor. Vi har inte 8 veckors data ännu. Men vi har 96% syrakontroll, så frågan är om den kurvan fortsätter att stämma. Så den är ju intressant att se då, och det är det vi kommer snart se om några kvartal. Men det som är intressant att se, det är att vi efter 4 veckor har vi 93% läkning. Och alla de patienterna som 7% som inte nådde till läkning efter 4 veckor, de hade nått ner till den mildaste formen av sjukdom. Så att hade de fått 1 eller 2 veckor till så hade de förmodligen blivit läkta. Vi har en jämförelse, för jag menar, det är ju absoluta tal i läkning som en aspekt, men den andra aspekten är ju också skillnaden mellan protonpumpshämmare och vårat läkemedel eller våra konkurrenters läkemedel. Vi har en effektskillnad på över 50%-enheter, alltså vi hade då 93% läkning. Lansoprazol i den här studien hade då knappt 40% läkning på de här svåraste patienterna efter 4 veckor. Det blir alltså mer än 50% enheter skillnad. Och gör vi då samma jämförelse med vad de andra konkurrenterna hade för skillnader, så ligger de mellan 15 till 20%. Så det här är ju väldigt spännande inför den kommande utläsningen av vår fas 3-studie, då vi kommer bara få både se då total utläkning, men vi kommer också se skillnaden och den här deltat som också kommer vara avgörande. Och det där är ju 2 stycken intressanta aspekter att titta på när vi får utläsningen. Så om vi ska summera vad vi vill göra då för att differentiera och kunna bli bäst i klassen när vi lanserar det här, så är det ju det. Vi har lagt allt krut för att ha den här läkemedlet att ha total syrakontroll. Men samtidigt så vill vi ha fortfarande en snabb tillsättande effekt. Vi når full effekt efter 1 timme efter första dos. Det är ju båda ju gott även för symptomlindring, men också då syrakontrollen för läkning. Att vi får så mycket skillnad mellan protonpumpshämmarna och till oss som det bara någonsin går. En stort ocean av över 50% i det här fallet och i delta. Men vi vill också läka de här patienterna på halva tiden jämfört med vad som är standard idag. Och sen vill vi också hjälpa dem på symptomlindringen. Det är ju det som kan bli en riktig game changer om vi kan visa att vi är bättre på symptomlindring på nattetid. Så att de här patienterna får sova och inte hamnar i skilsmässa och arbetslöshet vad det lider på grund av kvalitetsförändringar i livet. Då. Men det här är en jätteviktig aspekt som vi vill visa på, och det är det som kommer kunna göra differentieringen i en framtid. Avslutningsmässigt då, så ligger vi väldigt bra till vad det gäller rekrytering. Det här är första fas 3 som vi kommer att presentera. Vi har rekryterat väldigt många patienter i väldigt gott tempo och vi enligt plan. Och vi räknar med att stänga screeningen inom några veckor här. Och det ger oss en väldigt god visibilitet i när vi kommer få utläsningsdatan. Vi räknar med Q4 2026. Och det är då vi självklart kommer få se om det här som vi pratar om. Den här skillnaden i effekt på läkning och hur mycket effekt får vi på läkningen. Och även på symptomlindringen. Vår ambition är att visa att vi är superior jämfört med protonpumpshämmarna på den här svåraste patientkategorin efter 4 veckor i läkning. Och det är unikt, det är ingen annan som har haft det som primär endpoint. Men självklart så tittar vi på de andra aspekterna också. Därefter, när den utläsningen är klar, som ni ser då i slutet av året, så har vi då för avsikt att
initiera den slutliga studien, den avgörande och sista fas 3-studien som ska visa samma sak. Det är egentligen en förlängning av den första studien kan man säga. Man kan nästan se det som att den här första studien är liksom en interimresultat och sen går man vidare med de patienterna vi behöver ha för att totalt komma hela vägen in i mål. När det gäller finansiering så har vi god marginal på vår finansieringsställning. Vi har pengar idag som räcker in i Q3 2027. Så god marginal till att finansiera den avslutande studien efter utläsningen av vår första studie. Då. Så på så sätt ser det väldigt lovande ut och vi jobbar dag och natt för att nå det här och att vi ska kunna komma hela vägen in i mål här. Och det ser onekligen väldigt intressant. Nu har vi fått liksom kartan väldigt tydlig så vi vet hur bra vi behöver bli för att bli konkurrenskraftiga. Och det finns så många exempel i läkemedelsindustrin där om man kommer in, även om man kommer in några år efter den som har lanserats först. Men så länge man är bäst i klassen så finns det goda förutsättningar att kunna ta över marknaden när man väl lanserar. Speciellt om man är inom en marknad som den här som är stor. Det är en väldigt nischad population som har ett medicinskt behov. Men där patienterna lider av en kronisk sjukdom och där den är väldigt dynamisk med stora möjligheter att byta läkemedel. Och kommer man bäst i klassen då så finns det väldigt bra förutsättningar att lyckas. Så jag tror jag stannar där. Ja, så bra. Tack för fin presentation, Christer. Så vi har några spørsmål här då. Kan du börja med sånn i lys av screening och randomisering då? Hur trygga är det på att hålla tidslinjerna med readout i andra halvår 2026? Ja, vi är väldigt trygga med att Q4 2026 att det kommer ske. Vi kommer bli tryggare och tryggare för varje vecka som går, men det ser jättebra ut. Och det här är ju alltså 500 patienter, det är en stor studie och jag tycker att det här visar både internt att vi har ett väldigt bra team som driver det här, vi har en bra CRO-firma som vi jobbar med. Och det visar sig att det finns många patienter där ute som vill prova nya behandlingar. Så att vi på så kort tid kan rekrytera så många patienter, det tycker jag är ett styrkebesked. Men också en indikation på marknadspotential. Nettopp. Och den fina grafen du visste, ikke sant, med vonoprazan och tegoprazan, den linjära sammanhängen där. Det är ju det som ger ett stora självförtroende på att det blir best in class. Hvordan är det andra aktörer, externa, vad är det de säger när de ser den? Alltså andra inför industrin? Ja, så här är den här, när vi har dialoger med potentiella partners eller med andra investerare så är det ju så att det här, de tycker att det här är intressant. Det här är absolut tillräckligt för att kunna ta en bra position på marknaden och kunna bli ledande. Men vi ska ju visa det också i en pivotal studie och det är det vi snart ser. Den här pivotala studien, den som kommer här nu, det resultatet som kommer där längst upp. Det är ju det finns ju ingen annan anledning att tro att det andra resultatet i den andra studien här ska vara annorlunda. Så det här kan ju vara det resultat som kommer kan vara en game changing resultat verkligen. Så det är det alla vill se. Ja. Och det är det och tillsynelatande väldigt trygga på då att det får till. Ja, jag menar allt ska ju visas, men vi ska leverera det självklart också, men allting tyder ändå på att det vi säger stämmer. Ja. Den här biomarkören som vi har pratat om, den är det här är alltså årtionde, 30-40 års studier, metaanalyser, 10 000-tals patienter. Korrelationen är jättetydlig. Jag menar, tar man bort grundorsaken till sjukdomen, det som fräter hål på matstrupen, tar man bort den frätningen, det är klart att man läker. Och det är ju ganska logiskt. Och det visar ju liksom styrkan i att förbättra syrakontrollen. Alla läkare med specialister, de lär sig ju det här att syrakontrollen upp över PO4, då ökar chanserna till att läka patienten.
Så kan man visa det så är det verkligen reason to believe, men självklart så ska vi visa det i klinisk data också. Ja, nej, jeg minns noe i den duren der fra lekarstudiet, men det vi jo ikke hadde der, det var jo PCABs, for det er jo såpass nytt. Kanskje avslutningsvis bare si, du har jo vært inne på det, men utdype litt mer da, om hvordan du anser markedet for PCABs både nå, globalt, særlig USA och lite Europa också. Ja, men om vi tittar, jag tycker i och för sig Asien så ser vi ju, jag menar i Japan så har ju PCABs 50% av marknaden nästan. Av hela marknaden, alltså utav refluxsjukdomar. Vi har i Sydkorea så börjar vi närma sig 30%, vi har 10%, vi har double digit growth varje år. Det växer så det knakar. Vi har lanseringar i hela Sydamerika med bra priser och jag tycker det är roligt att spana nu på USA. Där har ju vonoprazan lanserats. Första året så säljer de för $175 miljoner. Första helåret. De hade en rough start, bumpy start. De hade konstig strategi från början. Nu har de vänt och gör väldigt brett nu. Så de har verkligen top-down-strategi med träffa specialister först, får förankring där och sen kommer de bredda sig. Det gjorde tvärtom från början, så det tog lite tid. Men nu är de på gång. De indikerar att de kommer mer än dubbla försäljningen nästa år. Eller ungefär dubbling av försäljningen det här året, så runt knappt 350 miljoner. Tittar vi på våra forecast-modeller och lägger in deras siffror där, så de kommer nå en blockbuster-position inom något år. Vilket de själva guidar att de kommer göra bara mot specialister. Och sen säger de att de har en annan miljard mot breddning mot andra målgrupper också. Då. Så, ja, och sen kommer då tegoprazan lanseras nästa år i USA. Men ni ser att det är verkligen utav en MeToo-karaktär. Jag tror inte att, och det säger ju även de själva, de som lanserar vonoprazan där, att det här är bra, att vi får fler aktörer som pratar om inte bara vonoprazan, nu pratar man om PCABs istället. När vi lanserade PPI-erna, Losec och liknande för många år sedan, så fanns det 6 utav dem. Alla blev miljarddollarförsäljning och det var bra att prata om protonpumpshämmarna istället för bara att prata om substans. Så att det kommer ett par, 3 stycken, det finns absolut utrymme för det på marknaden. Och det finns en styrka i att prata om klassen istället för substans. Det kommer växa marknaden. Och när vi kommer då några år senare så kommer vi gå på de läkarna som faktiskt har börjat skriva PCABs och de som är believers så att säga. Och det är ju, i USA är ju den fördelen att de läkarna vet man precis om. Vi har register på det, vilka som är big prescriber av PCABs. Om det låter väldigt bra. Jag ser att tiden går fort, så det må nog bli det sista för denna gång. Ja. Men tusen tack till dig, Christer, och Synclus Pharma, och till er som hörte på. Tack ska du ha.
Så, hej och välkomna tillbaka till ABG Investor Days. Mitt namn är Julia Sundvall, analytiker här på ABG. Och nu har jag med mig Andrew Spry, vd för Tempest Security. Vi börjar med en kort presentation och sen kör jag en Q&A efter. Varsågod. Tack, stort tack Julia. Som sagt, mitt namn är Andrew Spry. Jag är grundare och vd i Tempest Security. Om det är så att ni inte hör mig där bak så be mig att tala upp så ska jag försöka göra det så gott jag kan. Min tanke var idag att kanske inte läsa upp vår kvartalsrapport eller fördjupa mig allt för mycket i våra siffror. De finns tillgängliga på nätet för er att läsa. Utan kanske lite mer som rubriken anger prata om bakgrunden till bolagets utveckling under de senaste 2 åren. Vad vi har sett, förklara de underliggande faktorerna bakom det. Men också prata om var vi är idag och vart vi tror att vi kommer inom en ganska kort framtid. Jag vill också vara tydlig med att det stora fokuset idag kommer att vara på den delen av vår verksamhet som ändå står för 90% av vår omsättning, det vill säga bevakningsverksamheten. Vi har under en ganska lång tid sett en trend där det som är vår Risk Solutions division har minskat i relation till bevakningsverksamheten och där bevakningsverksamheten har tagit en allt mer naturlig plats inom bevakningsmarknaden i Sverige primärt, men där vi börjar få mer traction även i de andra nordiska länderna. Men jag tänkte jag börjar med vart vi är idag. Tempest Security har idag, om vi tittar på 2025 års siffror, en omsättning på 578 miljoner kronor. Ett justerat EBITDA på 12,5 miljoner. Och tittar vi på antalet FTE, det vill säga helårsanställda, så ligger vi på 640 personer. Men om vi tittar på det faktiska antalet som arbetar för oss så är det strax norr om 1000. Vi har inom vårt största segment, det vill säga bevakningen, en anställningsform som heter behovsanställning, som ger våra anställda en möjlighet att själva bestämma hur mycket de vill arbeta. Och anledningen jag nämner det här och nu är att jag kommer tillbaka till den anställningsformen lite senare när det berör vår effektivitet i bemanning och planering. Vi har sedan starten haft väldigt långsiktiga relationer med såväl våra kunder som våra anställda. Och det säger sig självt vad det gäller kunderna att det är klart man vill ha så långa relationer som möjligt, men det gäller också de anställda. Ju längre de är med oss, desto bättre blir de på att representera oss ut hos kunden och desto större förståelse för kundens behov får de, vilket då i vår värld leder till längre relationer. Och vi ser att kunderna stannar länge hos oss. Vi får fasta avtal, vilket ger oss en trygghet i vad vi har för omsättning åtminstone, även om det inte har kommit ner på sista raden historiskt. Vi har också skapat en integrerat erbjudande som består av såväl bevakningstjänster som det som vi kallar för särskilda tjänster och sen SOC-tjänster, det vill säga Security Operations Center. Våran SOC är en vidareförädling av en larmcentral som vi förvärvade 2017. När vi förvärvade den verksamheten så bestod det till största delen, egentligen den enda delen, av verifiering av mottagande larmsignaler från inbrottslarm. Vi har därefter utvecklat den till att omfatta även överfallslarm, kameraövervakning och andra system som är fastighetsrelaterade, så inte nödvändigtvis det som är direkt säkerhet. Och det är för att det är egentligen vår enda del av verksamheten som är absolut skalbar till 100%. Om vi tittar på det som har varit över de senaste 2 åren så har vi haft en nedåtgående trend inom bevakningen vad det gäller våra marginaler. Det har tyvärr också gällt våran Risk Solutions-segment inom Sverige. Men sen halvåret 2025 så ser vi en tydlig förbättring av konverteringen av EBITDA inom primärt då den svenska bevakningsverksamheten, och det börjar också gnugga av sig på resten av verksamheten. Som jag sa tidigare så är det vår absoluta kärnverksamhet, bevakningen, och då den största delen av det utförs i Sverige. Vi har ett stort fokus på att vidareutveckla den skalbara
delen i den säkerhetsplattformen som vi skapar, inte bara inom Sverige utan även i Norden. Men vi ser också att Sverige kommer fortsatt vara vår primära marknad och framförallt den operativa basen för att vi ska kunna på något sätt skala upp det här som ändå är en väldigt personalintensiv verksamhet. I 2020 etablerade vi en verksamhet i Danmark och vi har använt de erfarenheterna vi har tagit med oss därifrån för att skapa en grund i hur vi ska gå vidare med en selektiv nordisk expansion. Och när jag säger selektiv så menar jag egentligen att den är driven av våra kunders faktiska behov. Så snarare än att vi går in i en marknad med en förhoppning om att vi ska ta marknadsandelar, så ser vi att vi etablerar oss på marknader där vi har redan befintliga kunder som har ett uttryckligt behov av våra tjänster. Och i vissa fall så låter vi gå vägen via underleverantörer initialt. Och i andra delar, om volymerna är tillräckliga, så kommer nog beslutet att bli att vi etablerar själva. Men initialt via underleverantörer i den mån vi ser att de uppfyller de kraven som våra kunder och därmed vi har på deras leveranser. Den operativa modellen och den styrstrukturen som vi har lagt så mycket fokus på under de senaste 2 åren har sitt absoluta fokus i att det ska vara skalbart med en kvalitet i det vi gör och förhoppningsvis därefter också en lönsamhet i det vi gör. Vi upplever att det finns ett vakuum på säkerhetsmarknaden i vissa delar av Sverige i alla fall med kvalitativa tjänster. Vi ser också att den operativa modellen som vi har byggt och den styrstrukturen vi har skapar en relevans hos våra kunder i det vi levererar. Och som sagt, inte bara i Sverige utan i de nordiska länderna i sin helhet. Vi sticker ofta ut hakan och säger att vi är väldigt duktiga på det vi gör. Och jag ska väl liksom vara väldigt ärlig och säga otroligt stolt över de medarbetarna jag har, det de gör och det vi faktiskt levererar till våra kunder. Återigen så vill jag säga att den här expansionen kommer att ske där vi ser att den befintliga plattformen faktiskt ger oss någon fördel. Vi har historiskt sett tagit kliv in på marknader som inte alltid har varit så lyckade och där vi har fått kliva ur med en del törnar och smällar. Men som sagt, ibland så måste man sticka ut hakan för att vinna lite och sen så det viktiga i det hela anser jag är att man tar med sig den läxan man lär sig och inte gör om det. Så i den fortsatta expansionen av verksamheten så är det absolut viktigaste att vi kan nyttja vår befintliga plattform. Titeln på dagens presentation handlar ju om vår expansionsfas och hur vi ska gå därifrån till lönsamhet. Och när man tittar på 2025 års omsättningssiffror, återigen, jag vill bara säga det är bevakning vi pratar om, som ändå är den absolut största delen, så ser det kanske inte ut som vi har vuxit så mycket kvartal för kvartal. Och det som är våran EBITDA inom bevakningsverksamheten har fluktuerat något, men den har inte kommit upp på något sätt. Men det är också kanske en något, jag ska inte säga förvanskad bild, men det ger inte hela sanningen. Utan vad som hände 2024 var att det som var bolagets absolut största kund, avtalet löpte ut i mitten av året, det vill säga juni. Vi fick information om det under januari 2024 och vi satte igång ett ganska intensivt arbete med att sälja in våra tjänster till andra uppdrag för att kompensera det bortfallet som ändå var till tonerna runt 60 miljoner kronor per år. Så den bilden som jag anser ger en mycket bättre bild av att vi de facto växer är om vi tittar på rullande 12 snarare än kvartal för kvartal.
Och då ser vi att omsättningen fortsätter trots att vi tappar det här stora uppdraget. Så om man ser kvartal 2 2024 så är det inte ens en dipp ner i omsättningen, utan vi fortsätter öka trots att vi tappade Scania som var kunden. Det vi däremot ser är hur den tillväxten som vi skapade tog ut på marginalen. Uppdragen som vi startade var av relativt stor dignitet. De var i regioner där det är svårt att rekrytera och det var kunder som dels expanderade väldigt fort och kunder som hade väldigt höga krav på leveranskvalitet. Och när vi tar på oss ett uppdrag där det är 40-50 nyanställda som ska in, så i vissa delar av Sverige så finns det inte utbildade väktare, utan vi måste rekrytera, vi måste utbilda. Väktarna ska gå och lära på uppdragen, vi ska utrusta dem. Och dessvärre så är i våran marknad finns det en tendens till att man testar på att vara väktare i några månader och sen så bestämmer man sig för att det inte är rätt. Eller så väljer man att stanna kvar och då stannar man kvar väldigt länge. Så om vi tar in 50 nya anställda så kan man räkna med att hälften försvinner efter 3 månader. Självklart så vill vi helst anställa då människor som har varit i branschen länge och som har fattat beslutet att det här vill vi vara. Men när vi går in i regioner där det inte finns så mycket väktare tillgängliga, ja då blir det den här vaskningen och då kostar det. Det vi däremot ser är att under 2025 så kommer vi ner på det som är den absoluta botten i bevakningens lönsamhet. Vi börjar få en mognad i avtalen som gör att vi inte har den höga personalomsättningen. Vi har genomgått våran lära och vi kan börja vidareutveckla avtalen bortom den leveransen som är det ursprungliga avtalet. Det finns nämligen ofta en uppsida när man är inarbetad hos kunderna att ge merförsäljning i form av utökade tjänster som är, om jag skulle exemplifiera, en väktare kan också agera first responder på brand. Det ingår väldigt sällan i det ursprungliga avtalet, men det är någonting som vi kan vidareutveckla tillsammans med våra kunder och därmed skapa en högre marginal. Under den här expansionsfasen så byggde vi upp en nationell leveranskapacitet. Det tillkom ett par kunder som skapade eller hade ett behov av leveranser där vi inte hade den stora omfattningen som vi har i andra regioner. Vi fick då en större operationell variation mellan regionerna. Både vad det gäller kvalitet i det vi levererade men också framförallt i bemanningseffektiviteten. Vi hade som sagt ett fokus på att skapa tillväxt och där fanns då ett behov av att etablera oss i nya städer. Återigen för att kompensera för de avtalen som vi tappade, eller det avtalet ska jag säga egentligen, som vi tappade 2024. Och nu repeterar jag en del av det jag har sagt tidigare, men jag tycker att det är väldigt viktigt att bära med sig att budskapet i det jag har att berätta idag är att vi ser det här som ett hack i vår lönsamhetsutveckling. Återigen, inte ett hack i omsättningstillväxten. Där har vi varit väldigt duktiga på att bibehålla tempot och momentum. Men som sagt, vi lyckades inte då under 24 och 25 att konvertera det här till faktiska siffror på sista raden. Men den standardiserade operativa modellen, den styrstrukturen som vi har skapat, har också gett oss möjligheten att konvertera mera till sista raden och få ett starkare EBITDA i bevakningen. Vi har en högre operationell disciplin och planeringskvalitet. Och med det menar jag inte att den tidigare kvaliteten har varit av det sämre slaget, utan snarare så här att förutsättningarna för att bemanna och planera med effektivitet har inte funnits. Därför att vi har saknat personal, vi har vid sjukfrånvaro eller vid extra beställningar varit tvungna att arbeta övertid. Och övertid är skulle jag säga, vår stora fiende vad det gäller lönsamhet. Det äter upp otroligt mycket. 80% av våra kostnader är lönekostnader. Och när vi då får ett 50% påslag på en timme för att täcka övertidskostnader, ja men då försvinner vår marginal.
Men vi har en mycket mer stark kvalitet i vårt resultat nu. Som jag sa tidigare, de här avtalen är nu, har vi kommit in i en operativ mognad. Vi har den bemanningseffektiviteten som vi har haft historiskt sett. Planerings- och leveransdisciplinen tillåts vara starkare för att förutsättningarna för det finns där. Och vi ser successivt en förbättrad EBITDA-konvertering. Och som ni noterade i det som var trailing 12 så låg vårt EBITDA på 7% för Q1 2026. Men för innevarande, eller för det specifika kvartalet så är EBITDA-marginalen 7,8 snarare än 7. Men jag ville illustrera hur utvecklingen de facto har sett ut trots det här tappet på omsättningen, men också förklaringen till lönsamhetsdippen i tappet och den ansatsen vi gjorde för att kompensera för det omsättningsmässigt. Vi har skapat den här nationella strukturen och den ger oss operativa fördelar. Jag skulle säga att det är färre än en handfull bolag som vi konkurrerar med. Vi är tredje störst vad det gäller bevakning i Sverige. Och vi är en av de få som har det fulla utbudet av de integrerade säkerhetslösningarna som vi har som stärker kundvärdet. Det vi saknar, som såväl Securitas och Avan har, är en teknikleverans. Vi ser inte att vi kastar oss in i det i en överskådlig framtid, utan vi har en uppsjö av underleverantörer som vi nyttjar när förfrågningarna kommer. Och det är en relation som fungerar väldigt väl för oss. För de här fristående installatörerna har då en benägenhet att skicka tillbaka larmanslutningar, kameraövervakning och annan systemövervakning till våran SOC. Och som ni kanske kommer ihåg så sa jag det tidigare att det som är den enda delen i våran verksamhet som är absolut skalbar till 100%, det är våran SOC-verksamhet. Så där lägger vi väldigt mycket fokus på att skapa relationer för att få en utökad omsättning i den delen av verksamheten. Den nordiska plattformen som vi vill bygga kommer fortsatt att byggas på den plattformen som vi har i Sverige. Sverige kommer alltid att vara vår absoluta kärna. Det vi tog med oss ifrån etableringen i Danmark är någonting som vi tror att vi kan replikera. Och då menar jag inte etableringen nödvändigtvis 2020 när vi startade upp där, utan snarare det som vi gjorde under 2024 när vi transformerade den mer ad hoc-drivna verksamheten i Danmark till en mer kontrakterad, stabil bevakningsleverans. Vi ser att den här täckningen som vi har skapar en större relevans återigen hos de kunderna som har ett pannordiskt behov. Tyvärr så rapporterar vi i dagsläget inte Danmark separat, utan det är, utan att lova för mycket, kanske någonting som vi i framtiden kommer göra för att skapa en större transparens och tydlighet i vad vi gör och hur det går. Utan de siffrorna som ni kan ta till er i våra rapporter är den internationella verksamheten som egentligen är då Storbritannien och Danmark tillsammans. Och det ger inte en rättvisande bild. Jag ska säga så här, Storbritannien har en väldigt jämn omsättning och en otroligt jämn lönsamhet. Fluktuationerna som man ser i den här grafen är Danmark till fullo. Mitten av 2024 ställde vi om verksamheten till bevakning där med en mer stabil kontraktsportfölj. Och det syns därefter. Och jag tror att man tittar på de sista 2 kvartalen så är det vår stabila plattform vad det gäller omsättning. Vi har fått möjligheten nu att tack vare det här även börja bygga upp vår försäljningsverksamhet lokalt i Danmark. Och det är min absoluta förhoppning och tro att vi kommer att se en större utveckling där under ganska kort tid. Och jag inser att jag är inne på mina sista sekunder i presentationen här, så det var faktiskt också den sista sliden, så jag lämnar över till dig, Julia. Ja, men toppen. Tack så mycket.
Jag tänkte börja lite med att gå tillbaka till historik. Och som du nämnt idag så har ni ju de senaste åren genomgått en liksom stor omstrukturering och avyttring. Och vad känner du med den verksamheten ni har kvar idag? Är ni klara med den typen av omstrukturering eller är det någonting som fortfarande finns framför er och som ni jobbar med? Men vi är klara med omstruktureringen. Vi har gjort de kostnadsbesparingarna på koncernoverheaden som vi har sett nödvändiga. Vi har en ganska strömlinjeformad verksamhet i bevakningen och den kommer ju att växa, den operativa verksamheten, och därmed kommer också deras administrativa eller overheadkostnader till viss del att öka, men inte i samma takt som verksamheten i sin helhet. Vad det gäller de dotterbolagen vi har så är vi sålde den amerikanska verksamheten, vi sålde den turkiska verksamheten och vi ser väl inte nödvändigtvis att vi kommer att ändra någonting mer i det som vi har kvar idag. Den brittiska verksamheten är väldigt liten till omfattning, men den är lukrativ och den är väldigt självgående. Möjligtvis att vi kanske gör en ansats till att pusha deras försäljning lite ytterligare, men vi kommer inte göra några större förändringar, nej. Mm. Och du nämner ju det lite grann här, en eventuell nordisk liksom expansion. Hur ser du framför er att ni går tillväga för att få det här så bra som möjligt? Men återigen lite med visdom från de tidigare pushar vi har gjort så är vi lite mer försiktiga nu vad det gäller att gå in i nya marknader. Där volymerna inte finns vid första bräde så är avsikten att använda de partners som vi redan har. Som jag sa tidigare så har vi en del kunder med ett befintligt behov där vi ser att vi kan utöka hos våra underleverantörer till den dagen vi ser att det finns en kritisk massa för att själva etablera. Eller där vi ser att den kvalitetsnivå som våra kunder eftersträvar eller de tjänsterna som de eftersträvar inte kan täckas av de beprövade underleverantörerna vi har. Så det är väl snarare att använda stepping stones för att komma dit vi vill snarare än liksom kasta oss rakt ner i vattnet. Låter rimligt. Och sen tänkte jag lite på Sverige. Vi har ju sett att liksom det säkerhetspolitiska läget har ändrats ganska mycket här de senaste åren. Vi har NATO, vi har totalförsvaret har ökat. Hur översätts det här till efterfrågan hos er? Är det fler kontrakt? Ändras prisbilden på marknaden? Eller hur skulle du säga att dynamiken för er har förändrats? Men det är nästan ja på allt. Nej, men det är fler kontrakt. Det är fler som ser ett säkerhetsbehov. Det vi också ser är att många av våra befintliga kunder ser ett otroligt mycket högre säkerhetsbehov. Och inte bara i den bemärkelsen att vi vill gå från 2 väktare till 3. Utan det handlar om att vi måste se över hela vårt säkerhetstänk. Vilket gör att vi kan komma in på en helt annan nivå och hjälpa till att utforma de lösningar som deras faktiska behov kräver. Och det kan vara allt ifrån att man går ifrån att enkom ha en traditionell väktare till att man rampar upp med skyddsvakter. Som i stepping stone vad det gäller skydd av en fastighet så är skyddsvakter används till det som är av nationellt intresse. Det är en mycket högre säkerhetsbehov där det finns ett hot från utländska spelare eller någonting. Man får andra befogenheter att ingripa emot misstänkt sabotage eller spionage till skillnad mot en traditionell väktare. Men det gör också att det här ökade behovet, det är inte det att det inte finns konkurrenter tillräckliga för att leverera. Men det gör att det finns snarare en högre betalningsvilja hos våra kunder för att köpa kvalitet. Där man tidigare har sett bevakning som jag ska inte säga ett nödvändigt ont, men som en hygienfaktor. Så ser man att det faktiskt fyller en funktion idag att mota Olle i grind och vara preventiv snarare än reaktiv i sitt skydd. Och ni har ju växt omsättningen en hel del senaste tiden och så ser vi liksom ett ökat behov på marknaden. Hur skulle du säga att er nu större storlek påverkar er möjlighet att vara med i bud och liknande? Vi bjuds in till mycket större upphandlingar nu. Tidigare har vi fått armbåga oss in och kanske inte alltid uppfyllt de kraven som de potentiella kunderna har krävt vad det gäller storlek och framförallt täckning, geografisk täckning. Och därmed åkte ut på grund av det. Men nu bjuds vi de facto in till, jag skulle säga till nästan till alla de stora upphandlingarna. Vi täcker antingen i egen regi i hela Sverige eller i de orterna där vi inte finns genom underleverantörer. Och det är väl framförallt de mindre orterna är väl snarare ett behov av larmutryckningar snarare än stationär bevakning.
Och där har vi ett nätverk som täcker alla våra kunders behov. Så jag tror att storleken är avgörande i det här fallet för att uppfylla skallkraven. Och en sista fråga, så tänkte jag vara lite på marginalen där. Du nämner att prisbilden börjar se bättre ut. Men i en bevakningsverksamhet som ni har, vad skulle du säga är en realistisk marginal? Vad kan man komma upp mot? Ja, men tittar vi på hur det såg ut 2023 exempelvis i bevakningen, så hade vi en ebitda på 9%. Jag skulle säga att det är inom räckhåll att vara tillbaka på de siffrorna. Jag tror inte det är taket däremot, utan vi hade när bolaget var något mindre 13%. Vi ser att det finns potential att komma dit tack vare det trycket som finns från kundsidan. Så jag skulle säga någonstans mellan 9 och 13. Vilket skulle ju vara supertrevligt. Stort tack för att du kom hit idag. Tack Julia.
Okay, hi and welcome everyone for the next presentation at ABG Investor Days. My name is Daniel Torsson, analyst at ABG, covering IT and technology stocks. For the next presentation, we have 4C Strategies with CEO Jonas Jonsson. So feel free to go ahead, present the company. I'll have a couple of questions in the end. Thank you, Daniel, and good morning, everyone, and thank you for taking the time to listen today. I'm going to take you through a brief presentation of 4C Strategies. We're trading as 4C Group on Nasdaq First North. 4C is a company, we've been around for approximately 25 years, and we build predominantly a software platform that is used for training and exercise management within the armed forces around the world. We also deliver services in terms of consulting services here in the Nordic, in the total defense realm, and we also deliver software within resilience, as in crisis management and incident management. But our main bulk of our business and our focus as we move forward is within the defense technology space. As you can see here, as I've said, we've been around for 25 years. We're founded in the south of Sweden. We are currently represented here in Sweden, in the United Kingdom, in the US and in Australia with local offices and customers basically around the world. We have today support to around 6 NATO nations, a couple of additional allies around the world, and we support more than 250 military exercises every year. Now I'm going to go into a little bit more detail about what it is that we actually do and why that's relevant and how that sits in the current defense cycle with additional funding coming in from the governments around the world and how that is then funneled through into our business area. But before I actually go in to talk about what it is we do, I'm going to give you a little bit of insight around the numbers. For those of you who followed 4C, we went public around 4 years ago. We are operating in an environment with quite high seasonality, so quite bumpy quarters, as you can see here as well. We know from history that the first and the second quarters of the year tend to be softer, whereas the second, third and the fourth quarters of the year tend to be quite strong recovery quarters. But as you can see, it varies quite a lot between the different quarters. And this is something that one needs to take into account when looking at a company like 4C. And that comes from the kind of customers that we work with and the way that we sell our products, which is predominantly in a licensing, long-term licensing model. So in terms of 2025 and the first quarter of 26, we're still in quite an uncertain world, as everybody's aware. The macroeconomics of what's going on around the world in terms of uncertainties in the United States from a political perspective, uncertainties around the world, uncertainties here in Europe in terms of rising tensions, etc., is obviously something that is underpinning the long-term macro effects in the areas of which we operate. But from a short-term perspective, it can deliver quite a lot of constraints, and especially quite a lot of shifts between the different quarters and an increased unpredictability in terms of when we are able to close deals. But the fundamentals, as you can see, if you look at the bottom 2 lines, which is order intake and order backlog, is that we see quite a significant increase in terms of interest in our products. And we go out of both 2025, but also 2026 or into 26 with our biggest order book and order backlog that we've ever carried. And this comes from a shift in buying behavior. So our customers buy bigger, longer-term contracts, but they've also shifted in terms of going from buying products in terms of we want to buy a perpetual software license into more buying a subscription model and something that accentuates and develops over time. Now, this is good for us from a long-term perspective because it gives us predictability in terms of where we're going over the years, but it can have a short-term impact compared to how they bought things previously. We have a couple of decent recent wins on the bottom right-hand corner that you can see spread around the world. Increased business with our defense customers ranging from the United States through the Swedish Armed Forces, Canada, and this is just a few that we've sent out press releases on. There are obviously a significant amount of others that have come in and also working really hard to progress that throughout 2026. So if we go into a little bit more details around what it is that we actually do to try to explain, because it's important when looking at a company like 4C to actually
try and understand what it is that we do and where does that come in. And for someone who doesn't necessarily every day operate in the world of military training and readiness, it's reasonably abstract. So I'm going to try to take you through a couple of aspects of it. So we have a product that we call Exonaut, which we've been delivering to, among others, the Swedish Armed Forces, the Swiss, the British, the Americans, the Australians, for now around 20, 25 years in different countries. This is the orchestration layer that sits around how you deliver training. But before I go into the specific details, I just want to mention something around this big defense uprising and the defense spending cycle that we're currently in, to give you a little bit of context about, if you look at a company like 4C, okay, so why hasn't this, why hasn't your sales skyrocketed? Why haven't you had the order intake that we can see from other defense companies and so on? Well, in the current climate that countries like Sweden and the Nordics and European countries are in, the first thing that's happened is you replenish supplies. You rebuy everything that you gave away as aid to Ukraine predominantly, but also everything that you've downsized over the recent 10, 20, 30 years. In terms of ammunition, body armor, small arms, etc. Then you start looking at how are we going to expand our presence as a national defense force. How are we going to do that through new weapons platforms, new systems? How are we going to grow our presence? That's what we've been seeing over the last couple of years. That's what we're still seeing in terms of large new programs. There were frigates announced last week. There are a lot of counter-UAS drone purchases that are going through large weapon systems. But in parallel with all of this, what's also starting to happen now is the buildup of actual readiness. We start to hire more soldiers, more sailors, more airmen. We start to build up the force in terms of more people. And you start to deliver the only kind of deterrence that a country that is not at actual war can deliver, which is exercises. So we start to deliver more exercises, we start to build that force readiness, and we start to assess what is it that we actually can do. And that's when you come in to the fourth wave in terms of taking all of that material and taking all of those new conscripts and sailors and soldiers and turning them into something that the armed forces can actually use, both as a deterrent, but also in a deployment in the Baltics, for example, where both Sweden and other countries have troops at the moment. So where do we sit in all of this? Now, I've tried to take out this picture to give you a little bit of sort of context about where 4C sits. And you see a lot of familiar logos, so we're stealing some of our friends' thunder in terms of where we are in this ecosystem. So companies like BAE, Rheinmetall, Saab, all of them operate in the sort of the underpinning area. They deliver the tools that the armed forces use to deliver effect. And then you've got companies like Palantir and Anduril who operate in the actual operation space when you're already in combat. But the layer in between, in terms of how are we actually going to turn this thing into something that we can use to fight, is where 4C delivers value to the armed forces. And why is this more relevant now than it's been before? Well, we come from an era where armed forces had a lot of time and no money, going into a position where they have a lot of money but no time. There is significant requirements being put on these organizations to deliver force effect. And when you look at the way that exercises are delivered today in terms of multinational exercises like the Aurora exercise, which was delivered here in Sweden a couple of weeks ago, the complexity of these things today means that if you're going to be able to assess that and actually answer the question, what kind of value did we deliver for all the money that was spent in this exercise, you need systems that are designed to do that. You can no longer survive on trying to do this with pen and paper and Excel spreadsheets, and after the exercise say, oh, I think we increased our capabilities here. Because if you need to deploy these forces, you need to be able to say, this is the capabilities that we have today, and this is how good we are, and this is where we tested it so that we can prove that we ended up in this situation. So what is it that we actually deliver? Well, as I mentioned, it's a software platform. It's a software platform that is designed to help armed forces and large organizations orchestrate how they build this capability. It's not a simulation system. It's not a learning management tool. It's not something that you use to actually log in and learn how to
how do I shoot a weapon, or how do I dismantle a rifle, or how do I build a bomb? But it is something that you use to orchestrate all of these different events to make sure that from a battalion, brigade, even up to an army level, this is the capabilities that we have. So we operate starting in the planning process, where we deliver, among others, NATO's planning tool, where they orchestrate all their exercises for the next 5 years. What are we going to do where? Who's going to take part? And what kind of deterrence is this going to deliver? Into then the detailed exercise management. What is it that what are we testing? When we are doing this part of the exercise, we're doing this hasty attack, or we're doing this defensive positions, what capabilities are we assessing as we go through this? I spent a long time in the Swedish Navy as a navigational officer, and we did a lot of exercising driving ships around the archipelago. That wasn't necessarily because we were bad at driving ships around the archipelago, but it was a lot to do with it was the nicest part of the job. Now, what we didn't do was probably all the other things that we should have done. Now, I'm very hopeful that this has changed since I left the armed forces, but it is an inherent position that you like to exercise on the things that you're good at. Now, what this system forces organizations to do is to look at where do we have risk? Where do we not know what we need to be able to deliver? And the complexity that comes from delivering these kind of exercises now is an area that drives demand from organizations in terms of how do we actually deliver this force effect. So exercise management in terms of assessing all of those things. The third box up there on the corner, it's called unit training, which is something which is for countries like Sweden and other conscript-driven nations, where you're looking at, okay, so we need a lot more people to be trained very quickly. Now that's hard because you don't have the instructors. You don't have the capacity that we did in the 70s and the 80s, when we were able to churn through a lot of these conscripts every year, which means that we need to give them digital tools to be able to do this in a more effective and efficient way. So that's something that we're building out. We then have a very quickly growing demand area where we configure the software to deliver not assessments against people delivering capabilities, but against material delivering capabilities. I mentioned counter UAS, so tools that are built to be able to shoot down drones. Every country in Europe right now and in the US is looking at which system is best to deliver this. How do we build this? And they're spending a lot of money doing those assessments, leading into future procurements, which is also going to then deliver the effect. And when you do that in a better, more structured way, you're able to deliver more taxpayer value, you're able to deliver better products to the armed forces, which needs them to be able to deliver the force effect at the end of the day. And then finally, we're working with a number of the world's leading special forces in terms of helping them select who should be their operators as they move forward. So simplifying that selection process and turning it into a better, more data-driven process. Something maybe a little bit on a side note to what it is that we're actually doing. How do we sell this? We sell it through subscription licenses. We sell it based on site licenses into individual training commands around the world. I mentioned some of the countries that we're working with, the Canadians, the Americans, the British Armed Forces, the Australians. And when we go into a country, we start with one beachhead and we then expand, both in that specific organization, but also then out into adjacent organizations within those countries. So we have opportunities for multi-dimensional growth within each area where we operate. Finally then, as a concluding slide, so again, if you've tracked 4C over the past 4 years on the stock exchange as a publicly traded company, we've had a bit of a bumpy ride that's gone up and down. I think that is part in terms of not necessarily understanding what we are as a company and how we do and the volatility that comes with that. It's also because since we went public, we have made a lot of investments, and not all of those have panned out in the way that we were hoping. So what we've done in the last year, predominantly in the last 6 months, is that we've changed our strategy, we've pulled back our positions, we've quite drastically reduced our costs compared to our cost base and our staff costs. And we've done that to focus in on our core business areas, which is defense and defense sales within the Europe, US, and APAC. So
in terms of cash conversion and in terms of improving our cash position, we currently have a current contract assets position of about 285 million SEK. That means that we have delivered products to our customer which is yet to be converted into cash. That is future license payments. Now, important to understand about this is A, the fact that we've already signed the contract with the customers in terms of them having the software, and B, more importantly, the customers we're talking about is government organizations. It's the armed forces of the United Kingdom. It is the armed forces of the United States, Canada, Sweden, Norway, the Netherlands. It's NATO as an organization that sits on this contract assets that they're going to pay me for in the next year or the 2 or 3 years out in the future. So we know that that money is going to come in, and that is going to significantly improve our cash position through just conversion of our current contract assets. We have a growing backlog, as I've said. So this is the order book that sits outside of the contract assets that we already have. This is what we have on contract, which we have yet to deliver and yet to take up as assets. So currently that sits at 364 million. Last year we had an order intake of over 500 million SEK, which is a record for 4C, which means that we signed contract for over 500 million Swedish. And a large majority of this is software related and comes out of the defense space. I've talked already a lot about the defense tailwind and where we come from. I think it's quite clear that the defense spending cycle isn't going to stop. We all want there to be peace in Ukraine. We all want there to be stability in the Middle East. We all want, nothing to happen in Taiwan. Unfortunately, that is unlikely in the near future. But even if it were to happen, we're not going to have a position where the European countries say, right, okay, we're now going to stop defense spending again and go back to where we were 5 years ago because that made sense. That is not going to happen. We are going to continue to see a rise in defense spending. We are going to continue to see a build-up in deterrence through exercises and through force generation, hopefully in peacetime. And that's the whole point. If we do this right now, we don't need to end up in a situation where these soldiers and sailors actually need to go into actual combat. And then on a final note, in terms of what we've also done to improve our position, as I mentioned, we have got a significantly leaner cost base where we are right now as a company. We've reduced our OPEX by approximately 40 million on a 12-month rolling basis, and without actually impacting our top line. So what we've done is we've reallocated resources from resilience towards defense. We're focusing in our areas, and we made sure that our overall organization is as lean as it can be while still delivering effect. Now, we're not going to see continued cost cutting in 4C. We're going to see reinvestment, and we're going to see reinvestment in terms of our sales effort, in terms of our AI effort, and in terms of our engineering efforts as well. So from where we are right now, we've reduced our costs. We've got a significant both contract assets that we're converting, but also an order backlog, and we've got a pipeline in a way that we've never seen before and an interest on the market. I think I'll stop there. Perfect, Jonas. Thank you very much. I have a question on the 4 levels of defense spending that you showed, that you are active in the 4th one. Has that started to happen? Are we seeing larger crews and soldiers around the world so that they can actually start to train? Or when do you expect that to happen? I've been looking at that slide trying to portray it in a way that makes sense, because obviously these things are happening in parallel, right? Yeah. But in terms of the bulk of it, it is starting to happen. Okay. We're seeing the increased demand. We're getting questions in terms of how do we make sense of all of this? The questions are being asked, and there's also a lot of election years around Europe right now in terms of, and questions will begin to be asked, what are we getting for all the money that we're spending? I think it's quite interesting, both here in Sweden and in other areas where you see, okay, everybody's positive to increase defense spending. We're going from 40 billion to 100 billion to 140 billion to 200 billion. That money needs to come from somewhere. And when that money starts coming from somewhere else, then the strain is going to come on the government and society to be able to say, okay, for all the money we're spending on defense, this is the capability we're actually delivering. And to stand up and say, well, we've got 4 new frigates, right? What does that actually deliver, right? So I think we'll see a continued uptake during 2026, but I think actually, in terms of the real
increase in large exercises, etc. From what we're seeing within the armed forces and in NATO is that the schedules for 27 and 28 is looking really busy. Okay, interesting. And as you also showed here, related to Q1, you saw some delays of revenue recognition in the quarters, and you said that should come back in Q2. Is that still the plan, or how should we think about seasonality in 2026? No, but absolutely. And I think so. Two things around Q1. One is we saw a number of delays in terms of deals that we were forecasting to close, which were pushed predominantly out of the US, but also some here in Europe. And that was in Europe, it was around capacity within the procurement organizations. In US, it was around complexity in the procurement organizations. But we also shifted the way that we look at revenue and the way that we recognize our license revenue. So we had a 12 million approximately decrease of our top line, and obviously then also all the way through, right? In terms of revenue that we pushed into the future. So that's contracted revenue, which we historically would have taken in that quarter, but we've now shifted the way we look at these assets a little bit. So it's spread out more over time. We did have some delays in terms of exercise support delivery on our people side, which also hit Q1, and there we've seen an uptake already now in Q2 in terms of significantly increased activities around the world. So a lot's coming back in Q2, even more is coming back in Q3. I see, that's perfect. And you are a software company, your product is a software. How do you view the AI threats or risks or opportunities around your software offering, and also dependent on your customers? Yeah. They may not be that willing of buying software from a startup. No, absolutely. How do you view your field? And great question. And I mean, it's the question that all software companies grapple with now, that build tools that are bespoke to something. And you see Sebastian from Klarna saying that we don't use CRM systems anymore, we build everything ourselves, and so on and so forth, right? Now, I think that is, that has merit in some areas. I think it's hard to do that in defense. When we see a new player saying that we've raised a number of millions to build a tool to deliver something within training and exercise management, I say, great. It raises the awareness, it raises the issue, and it draws more attention to it. I'll wait a couple of years until I see your accreditation and your security arrangements and your ability to get past the first, second, and third level of accreditation within these organizations. So the moat around what we do compared to what you do in corporate or even B2C is significantly bigger. Now, for us, we are building AI into our tool set to be able to deliver it to our customers, both in terms of exploiting data predominantly on the customer side, but they're not ready to use it yet. Okay. There are so many security issues on their side where they say, well, we're worried about data integrity. We're worried about data leaks between different units or different sessions, and how does that blend together? And especially in an international context, it becomes really complicated. Now, we have the tool set, we're ready to deploy it, and we're doing a number of trials. But for us, the real benefit that we're seeing right now is internally to our own business. Okay. Where we are deploying a lot of AI tools to help us build software significantly faster at a better quality, using the same base of coders that we've had in the past. Perfect, that makes sense. In terms of your balance sheet and cash flow, you touched upon it yourself a bit. You said in Q1 that you expect some improvements in Q2. Are there any specific improvements, like any customer receivables that you expect to be paid, or any other actions helping the cash position? No, I mean, it's as I said, it's about converting our contract assets and then obviously signing new deals as well. So we're working both those tracks in parallel. We've done the savings that we've been looking to do. We have a reasonably good visibility of payments coming in. We had quite a lot of payments come in just after the end of Q1, which is obviously not good from a reporting perspective, but it's good that the money's coming in, right? And it's also something that from our type of customers, it's really hard to go to a government organization in the United States and say, can you please pay a month early because that would help me? They're like, no, we're going to pay you when we're going to pay you, right? So yeah, we're looking at continued improvements on that. There is still lumpiness and seasonality, but obviously our ambition is to organically improve our cash position as we go through the year. Perfect. Time is up. Thank you very much, Jonas, for presenting 4C. Thank you. Thank you.
Hej och varmt välkomna till denna Investor Day-presentation med Kanell. Mitt namn är Albin Barnevik, jag jobbar på verkstadsteamet här på ABG. För er som inte är bekanta med Kanell så är det en serieförvärvare som förvärvar små och medelstora industriteknikbolag. Koncernen består idag av ett 20-tal operativa bolag inom en decentraliserad styrningsmodell. Och med mig här idag är jag vd Petter, och med det sagt så lämnar jag över ordet till dig för lite presentation. Ja, tack för det. Kul att vara här. Väldigt varmt och skönt här inne, så ni känner sig välkommen. Vi kör det här på svenska, va? Ja, det underlättar ju för alla. Även om Albin då precis var inne på det lite grann så brukar vi försöka då på en väldigt introduktionsorienterad nivå, eftersom jag ser att det är mycket nya ansikten här inne, tala lite grann om vad är vi och var kommer vi ifrån. Och det här är verkligen de viktigaste 6 delarna att försöka ta med sig. Den ena är att vi är väldigt långsiktiga ägare. Vi köper ju de här små medelstora industriteknikbolagen med god lönsamhet, starka positioner i sina respektive nischer. Men vi gör det för att äga dem för evigt. Och vilka köper vi då de här bolagen av? Jo, men det är typiskt nästan uteslutande familjer. Första, andra och även nu tredje generationen, 2 exempel på det. Vi köper av entreprenörer som har drivit upp de här bolagen men över tid måste hitta någon typ av successionsordning. Det kanske är så att barnen inte vill eller kan ta vid. Det kan vara att man har fått för lågt ägarandel för att det har kusiner och annat som har kommit in i bilden. Så man måste hitta en långsiktig ägare. Och det är det alternativet vi då ger, och det är den värdeadderingen som vi då kommer med till de här entreprenörerna. Hur går det till i grunden då? Jo, men i grunden handlar det om kapitalallokering och kassaflöde. Så att om vi köper bra bolag med bra lönsamhet så skapar de också fina kassaflöden. Det kassaflödet använder vi sedan för att investera dels i våra bolag och dels då för att köpa nya bolag. Och det är det som hela tiden gör att vi får köpa mer bolag, vi får mer kassaflöden och kan vi köpa ytterligare mer bolag och sen så adderar det där upp då till en bra finansiell modell som ni kommer se. Våra målsättning är att köpa ungefär 4 bolag per år. Och när vi säger det så ungefär snittstorleken på de här bolagen, eller sweet spot som vi säger på engelska, är att de omsätter ungefär 100 miljoner i omsättning och tjänar då ungefär 20 miljoner. Så återigen väldigt lönsamma bolag vi letar efter. Och tar man då 4 gånger 20 så är det ungefär 80 miljoner i bitar då som vi tänker att vi ska förvärva. Och så uppe på det ska vi ha en organisk tillväxt som gärna ska vara över 5% per år. Den decentraliserade strukturen är extremt viktig. För att kunna ha det här tempot och inte få ett jättestort huvudkontor så måste vi då ha en decentraliserad modell. Och vad vi menar med det är egentligen att de som är vd respektive management i de här olika bolagen, de verkligen driver ju det här. Och vi sitter i styrelsen och supporterar så bra vi kan. Men det handlar väldigt mycket om att de ska kunna fatta beslut snabbt och inte minst då utifrån deras expertis vad kunderna vill ha. Och det är det i slutändan. Och skulle vi sitta och fatta beslut på gruppnivå så skulle det inte bli bra. Utan det är viktigt att de kan vara snabbfotade och agila, och det tycker jag vi har visat nu i de här tuffa tiderna runt allt från covid till Ukraina och annat. Att våra bolag är väldigt snabba på att ställa om och resilienta. Build to grow handlar ju om att vi för 2 år sedan ganska precis gick på börsen. Vi gjorde en IPO på huvudlistan. Och nu har vi en plattform på plats. Det tog mycket tid att få den på plats med banklösningar och godkännande och annat. Och nu upplever vi att vi har en plattform på plats där vi då har möjligheten att skala och verkligen fokusera på driva effektivitet i våra organiska bolag, men också då fokusera mycket på M&A och ha en plattform som vi kan stå på och vi kan skala med. Mer i detalj då, vad är det för typ av industriteknikbolag som vi letar efter? Det här är då en liten enkel bild över hur industriteknikmarknaden ser ut i stort. Här till vänstra kolumnen då så symboliseras det av industriteknikbolag som säljer tjänster av olika slag. Det kan vara allting från arkitekter till bolag som har mer sofistikerade tjänster runt kärnkraftverk eller enkla grejer också som att laga staket eller rulltrappor eller vad det nu är. Det gör vi helt enkelt inte, för det tycker vi oftast är en väldigt svår verksamhet att skala. Det är egentligen människor som ska till. Nummer 2 är att det tenderar också att vara lägre inträdesbarriärer. Så att om man köper från någon grundare så är det ganska lätt för dem att starta nytt igen. Så att vi försöker hålla oss borta, eller vi håller oss borta helt från det. Det andra är att vi inte heller är inne i de mer bredare kontraktstillverkarfälten.
Däremot tycker vi det är intressant med vad vi kallar för nischproducenter. Och nischproducenter, det är då ofta att man är specialiserad på en speciell komponent och det brukar tas som exempel är KL Mechanics. Ett av våra större bolag i norra Finland, de gör mekaniken för medicinsk utrustning, mätinstrument och sådär som är väldigt hög precisionsgrad. Kanske ofta en optisk lins i sin lösning och det är det enda man gör. Det är det man fokuserar på. Och så sätt kan man då addera mycket värde till kunden och man med det då kan ha hög lönsamhet. Och det är 20% EBITDA-marginal som man ska ha för att kunna kvalificeras som en nischtillverkare hos oss. Det andra som är lättare att förstå, det är ju produktägande bolag. Det är bolag som har sitt eget IP, ett eget varumärke som man då säljer och gärna då med en grad av export in i nya marknader. För att det här är bolag som är ytterst nischade och det betyder ju att marknaden i Sverige till exempel, den är inte jättestor. Så att för att kunna växa över tid så måste man hitta exportmarknader. Det andra är, vad är det för typ av produkter som de här bolagen ska sälja? Ja, då är det den sista stapeln där vi har skrivit consumables och capital intensive. Men det handlar ju egentligen om att om man säljer produkter som är längre ner på y-axeln så är det capex-produkter typiskt. Alltså stora kapitaltunga varor. De tenderar alltid att vara det första man drar in på när det blir lite tuffare tider. Och det är också så att det är mycket svårare, eller tenderar alltid att bli mycket mer projektorienterat. Så timingmässigt också svårare att planera. Så det vi tycker om det är produkter som inte kostar för mycket per produkt. Det tenderar att då bli högre omsättning och med det också lättare för oss att producera och möta efterfrågan. Och det är lite grann så vi gör då. Vi har oftast egen tillverkning i våra bolag. Inte i alla, men i många av dem. Det här har vi då delat in utifrån de här 2 affärsområdena och det är egentligen de olika affärsmodellerna där de produktägande är i storbolag i miniatyrform. Man har produktutveckling, man har go-to-market-strategier och key account management och marknadsföring och sådär. Men det är ytterst små bolag så man får ha många hattar varje dag. Och det andra är då nischtillverkarna där man egentligen med sin specifika kompetens runt de här områdena tillsammans med sin maskinpark ytterst är sin USP då. Lite siffror, jag ska inte gå in i det i detalj, det kan ni titta på sen. Men vi har haft en bra tillväxtresa. Lönsamheten har också utvecklats helt i linje med det. Och förra året då, 25 så gjorde vi 1,7 miljarder och tjänade då på EBITDA-nivå 233 miljoner. Med fortsatt låg skuldsättningsgrad då på 1,2. En viktig del som vi har varit inne på då, det är det här med kassaflöde. Och det vill vi också bara göra en dygd av. Att det är ganska enkelt att förvärva bolag och växa i bitan med det. Men det handlar ju om att man får kassaflödet med sig. Så vi gjorde också den här grafen bara för att visa hur kassaflödet har hängt med i bitutvecklingen över tid. Och det är vi också väldigt nöjda med. Någonting som vi lägger mycket fokus på internt. Komma tillbaka till våra långsiktiga finansiella mål så har vi då satt till kort och medellång sikt att vi ska kunna tjäna 15% EBITDA-marginal. Och som ni ser då så går vi ju i rätt riktning här och det här är då baserat på Q1:ans siffror rullande 12. Så vi närmar oss de där 15% sakta men säkert och hoppas väl på att kunna vara där då inom den utsagda tiden. Men som sagt, jag tänker inte lägga så mycket tid på alla finansiella detaljer, mer visa att det finns och ni kan komma åt dem på vår hemsida. Vi har också försökt då göra riktigt dygd att vara så mycket transparenta som vi någonsin kan bli. Så vi visar i varje kvartalsrapport visar vi var tillväxten kommer ifrån. Som den här grafen då visar utifrån den organiska tillväxten, förvärvad tillväxt och vad valutorna har haft för effekt. Och det gör vi på hela gruppen och vi gör det nere på affärsområdena för att vara extremt detaljerade runt informationen. Så ni ser var siffrorna kommer ifrån. Den andra bara som jag skulle också då vilja passa på att nämna, det är ju den här med organisk tillväxt. Återigen, det är många som försöker bara förvärva bolag och lägga dem på hög. Men det handlar ju i slutändan om hur kan man utveckla de bolagen man har i gruppen. Och gör man inte det så kommer man att ha problem över tid. Det här är en graf för att försöka visa lite grann för er hur man då har vuxit gruppen på en organisk nivå de sista 5 åren. Och det där är alltid lite diffust om hur man mäter organisk tillväxt. För när man har köpt ett bolag så blir det ju organiskt. Då ska man räkna det 5 år eller inte. Så vi har gjort det lätt för oss här och sagt att det här är då per år den organiska försäljningstillväxten.
Och 21 var ju ett speciellt år, såklart inflationsdrivet mycket. Men tittar man på snittet så ligger vi någonstans runt 9%. Och det är ju inte av en slump, utan det är ju den typen av bolag som vi letar efter, de vi förvärvar. Att vi verkligen fokuserar på bolag som kommer med en tillväxt. Och det här är mogna marknader, som ni förstår. Så att man växer ofta på konkurrenternas bekostnad. Man tar alltså marknadsandelar. Det andra är att vi också vill vilja satsa en hel del i våra bolag. Vi har investerat förra året, var det mer capex än depreciation, även om vi brukar ha lite som tumregel att det där ungefär ska hänga ihop. Och det gör vi när vi ser bra organiska möjligheter. Köpa en ny maskin för vi har en kund som skulle vilja lägga mer produktion hos oss eller lägga nya ordrar, men vi har inte riktigt möjligheten. Då är det klart att då lägger vi gärna pengar. För den return on capital employed är alltid högre än att köpa bolag. För att säga att man köper en ny maskin så förväntar vi oss att den ska vara betald på kanske 2 år. Medan köper man ett bolag så är multiplarna oftast säg kanske 5-6 någonstans i average. Och det är det handlar om i slutändan. De pengarna vi genererar, vad skapar de bäst nytta? Och det är det som vi talar om som är kapitalallokering. Så skapar vi loss, säg 100 miljoner bara som ett enkelt exempel, så handlar det om vad stoppar vi de där 100 miljonerna för att skapa så mycket aktieägarvärde som möjligt. Och det är det som vi sitter med hela dagarna. Det där tänkte jag hoppa över nu. Jag tänkte egentligen nu, några minuter kvar egentligen, 5 minuter, bara tala lite kort om de här senaste förvärven vi har gjort. I år har vi gjort 2 bolagsförvärv hittills. Vi har då gjort ett nere i Italien och vi har talat om Italien under en längre tid. För att Italien är en marknad som präglas mycket av just den här typen av bolag som vi letar efter. Familjeägda bolag, många med god lönsamhet, ganska hög grad av export, inte minst in i Europa och i Dach-länderna. Och det är en mycket mer omogen marknad än vad Norden är. Så att vi har lagt tid på att leta efter bolag och gjort det under nästan 2 års tid nu. Och nu kan vi egentligen visa resultatet av det första förvärvet. Bolaget heter OBA. Det är familjebolag, då är andra och tredje generationen. Så att det är barnen som kliver upp och blir vd nu när pappan då går i pension. Vi har köpt 90% av bolaget. Det är också ungefär så vi jobbar och familjen ligger kvar med 10%. Det handlar egentligen om det här med successionsordningen och att vi fortsätter har incitament då att det ska gå bra för bolaget allt eftersom att vi fortsätter växa. Bolaget är en nischtillverkare. De gör de här typen av detaljer som ni ser till höger. Och det här är riktat då mot bilindustrin och framförallt i de här paketen som om ni köper en BMW så kanske ni inte får dem per default, men ni köper en BMW Business eller BMW Sport, då har de lagt på de här typen av detaljer. Och det är den typen av detaljer de fokuserar på bred basis. Och med det kan man hålla väldigt god lönsamhet som ni ser. Tjänar över 30% EBITDA-marginal med fin utveckling. Så det känns jättekul och vi har då en person på marken i Italien som kommer att vara ordförande för det här. Och leta vidare i den marknaden när vi tror att det finns stor potential att fortsätta utveckla vår portfölj. Det senaste förvärvet var i UK och det heter Flex7. Det var också lite samma sak. Det var en entreprenör och hans fru som sålde merparten till oss. De var väl uppe i 70-årsåldern någonting och hade för avsikt att börja gå i pension nu. Vad de gör är egentligen den här typen av produkt som ni ser till höger då, som handlar om att minimera tiden för elektriker att installera belysning. Typ i sånt här rum skulle det kunna vara, där man då har ett smart system bakom som underlättar tiden och på så sätt då minskar kostnaderna i samband med installationer. De är ett väldigt väletablerat bolag i UK och det är elektrikerna över hela UK som köper produkterna och driver den utvecklingen. Vi får med oss Paul som är vd i bolaget och han är extern, men han kommer nu att äga 2% och vi äger 98%. Och det är också sett att han då känner sig delaktig och kommer fortsätta utveckla bolaget och vi naturligtvis stöttar så gott vi kan. Och som ni ser igen då, extremt fin finansiell profil på det här bolaget. Och det är det här vi letar efter. Fina bolag, starka positioner i sina respektive nischer med god utveckling och inte minst då en god potential att fortsätta utveckla bolagen i linje med hur de har gått tidigare. Bara då avslutningsvis då kanske innan vi öppnar lite för Q&A så är det väl så att vi känner oss i god form efter Q1 och hade en väldigt fin start på året. För er av oss som har läst vår Q1-rapport som kom här för ett tag sedan.
Vi upplever att det finns fortsatt stora vägar att utveckla gruppen. Både från köpa mer bolag av liknande sort, men även också stötta våra bolag i fortsatt organisk tillväxt. Vi tror mycket på den decentraliserade modellen. Den håller vi fanatiskt kvar vid. Den tummar vi inte på, utan den kommer vi fortsätta jobba med. Vi har fortsatt en stark balansräkning. Vi har inte för hög skuldsättningsgrad för att förvärva, och nu kommer det gå upp lite då med de här 2 förvärven vi gjorde, men vi upplever ändå att vi har utrymme att fortsätta vara disciplinerade och exekvera på våran plan. Och fortsätta med långperspektivet. Lång perspektiv i våra bolag, med besluten vi gör och det vi håller på med. Det tror vi är väldigt viktigt att inte hamna i kvartalsfokuset, även om det är också såklart viktigt att rapportera till börsen, så är det ju liksom, har vi ett längre perspektiv på saker och ting. Det tror jag är väldigt viktigt för att utveckla affärer i grunden. Så det var väl egentligen det jag hade för idag. Nej, men stort tack för den presentationen, Petter. Jag tänker att vi kan ta avstamp lite där i Italien, det där senaste förvärvet av OBA. Fint förvärv. Skulle du säga att du berörde lite i presentationen nu, men så här, är Italien en prioriterad tillväxtmarknad, eller var det mer att OBA dök upp och det var ett opportunistiskt förvärv av ett väldigt fint bolag? Hur ser du på det? Det är väl en kombination såklart, men om man tar ett steg tillbaka först och främst, så är det så att vi upplever Norden som, vi har ju flest bolag här, både i Sverige och i Finland, men vi upplever också som att det är mer mogen marknad. Och med det betyder ju egentligen att det tenderar att prislappen springer iväg ganska snabbt, och kvaliteten är inte alltid det man förväntar sig vara, för att vi har väldigt mycket av den här typen av serieförvärvare, eller vad du vill kalla det för, i Norden. Så vi gjorde det beslutet redan 2-3 år sedan någonstans, att vi måste, för att växa och bibehålla kvaliteten i bolagen som vi köper, måste vi utöka vår geografiska vidd. Och då sa vi att det var i UK, och det har gått snabbare. Där har vi nu 5 bolag i UK. Men även då att vi identifierade Italien. Och Italien, som vi var inne på tidigare, så är det ju att just mycket mer omogen marknad, men framförallt mycket familjebolag, och också att de har finansiellt ganska transparent. Så att vi jobbar rätt mycket proaktivt, att vi letar efter bolag med den här typen av lönsamhet, den här typen av profilen själva, och kontaktar dem. Och då underlättar det rätt mycket för oss när man har en transparent finansiell databaser som man kan hitta den här typen av bolag i. Så det var en del av de urvalskriterierna vi satte upp. Och sen så, det här bolaget kom ju via en mindre rådgivare, men det var ju tack vare det arbete vi hade gjort och kontaktat olika rådgivare och haft massa möten, så att det var ju absolut lite av en slump, men också baserat på hårt arbete under längre tid. Ni har ju historiskt sett gjort väldigt mycket såna här klassiska multipel arbitrage också i förvärven. Hur tycker ni att liksom konkurrensbilden, apropå det här, du nämner att Sverige är lite mer mogen marknad. Hur ser konkurrensbilden ut i respektive geografier gällande just prisbild av eventuella förvärv och så? Ja, för det första så är arbitragen är ju inte någonting som vi letar efter att titta på. Det är inte så den här dynamiken fungerar för de som har hållit på med det här länge, utan det handlar ju om att hitta bra bolag med fin intern avkastning på eget kapital. Vad jag menar med det är att ni handlas till högre multiplar än de bolag ni köper till? Absolut, och det gör vi ju. Och det finns ju goda meriter för det, för vår totala return on capital employed och annat blir ju då betydligt mer bekvämt för riskjusterat då, jämfört med ett lokalt bolag med få kunder och management som är 1, 2, 3 personer. Så att det finns ju ett antal idéer. Men det mognadsgraden handlar ju mer om vilken kvalitet på bolaget, management, sin position i sin marknad, potential att utveckla flera intäktsströmmar kopplat mot egentligen hur mycket vi betalar för de här bolagen. Det är ytterst det som styr oss. Var kan vi hitta det och då gör man då det nog lättare, tror jag, i lite mer omogna marknader än övermättade marknader. Just det. Och där bland era marknader, vilka är de mer mogna? Norden nämnde du. Gäller det även Finland? Finland också börjar bli en mer mogen marknad. Den kanske inte är riktigt lika mättad som Sverige är nu, men den är ju absolut mer så än många av de andra europeiska länderna. Och, som jag förstår det, så verkar ni ju förvärva mer inom produktbolagskategorin snarare än nischproduktionskategorin, om man kollar på de senaste förvärven. Vad är anledningen till det? Är det helt enkelt att fler förvärvsobjekt återfinns där? Eller?
Ja, alltså vi brukar återigen på det samma som, alltså det är meriterna av bolaget tillsammans med värderingen som ska styra oss, för det egentligen handlar om det aktieägarvärdet vi kan skapa i slutändan. Mer än att säga, okej, nu ska vi ha 2 bolag i produktbenet och 1 bolag i nischtillverkarna. Men det sagt så är det ganska, den förväntansbilden vi har satt på nischtillverkare som är ungefär 20% EBITDA-marginal, det är en väldigt hög förväntansbild. Och det gör att det finns ganska få av den typen av bolag där ute. Det är ytterst få. Så det är lite grann det som har styrt utbudet är lite mindre kanske. Men där är vi väldigt disciplinerade och håller ut för det. För vi tror att det är extremt viktigt att man har en stark position och att man har ett nischad kompetensområde som man dominerar på. Och i de här senaste förvärven ni har gjort nu, ska man se upp för någon viss säsongsvariation i de bolagen framgent i kommande kvartalen och sånt? Nej, jag tror tvärtom så kan man säga att vi historiskt har vi varit mer säsongsberoende. Okay. Q1 har ju varit den svagaste kvartal för oss ordentligt. Och det tror jag har att göra mer med egentligen att vår exponering har blivit just bredare. Att Norden var ju en väldigt stor del innan, för 2,5 år sedan hade vi ju ingenting utanför Norden. Och i Norden har vi ju som ni vet vinter och med det då så kommer ju ett annat säsongsmönster. Där man säljer produkter som kanske är vinterorienterade och säljer man det på vintern och på sommaren säljer man sommarprodukter. Medan i UK och Italien så har du inte det fenomenet överhuvudtaget egentligen. Så det blir mycket mer jämnare flöden. Så att de här bolagen skulle jag säga addera till att jämna ut mellan kvartalen än att addera till någon säsongsmässighet. Och gällande kapitalallokering, under vilka omständigheter skulle det vara relevant att börja med utdelning exempelvis eller återköp? Och liksom kommer förvärv alltid vara först här? Hur ser liksom prioriteringslistan ut lite? Det vi har sagt är att vi ska inte ha utdelningar på kort, med lång sikt. Och det är ju för att kan vi köpa den här typen av bolag till de här värderingarna vi köper dem till, så skapar vi ju fantastisk avkastning till våra aktieägare. Och då tror jag ju att det är bättre att fortsätta återinvestera de pengarna i tillväxt snarare än att dela ut dem eller köpa tillbaka våra egna aktier. Men det är där vi står just nu och det är ytterst upp till stämman att besluta den typen av frågor. Ja. Och gällande de här marknaderna då, UK och Italien, är det några särskilda slutmarknader som ni tycker är extra intressanta och ni tittar på där ni hittar potentiella förvärvskandidater eller? Alltså det är framförallt där vi letar och det är som jag sagt våra huvudmarknader utanför Norden då, just UK och Italien. Men vi har också sagt att vi disciplinerat kan titta i några andra europeiska marknader. Men då gör vi det oftast väldigt tematiskt. Så att då kanske vi letar efter ett liknande produktbolag som vi redan har i Sverige eller Finland eller någonting annat. För det gör att vi kan mitigera riskerna till en ganska stor grad. Man förstår liksom affärsmodellen mycket mer. Man kan jämföra KPI-erna och datapunkterna på ett helt annat sätt och vi känner oss mer bekväma med det. Och så gjorde vi egentligen när vi gick in i UK första gången. Så köpte vi ett lite mindre bolag av ett vi hade i Finland och sen så satte vi den personen som var vd för det bolaget i styrelsen tillsammans med mig och en annan kille i teamet. Så vi också då mitigerade liksom riskerna med att gå in på en ny marknad. För de finns där, men jag tror att man kan mitigera dem ganska väl genom att göra det man är bekväm med. Och kan du säga något om vilka särskilda industrier eller branscher ni tycker är intressanta i de marknaderna? Alltså det är en väldigt relevant fråga och det handlar ju om att hitta dem. Och det gör vi ju rätt mycket på lokalen i varje bolag också. Leta efter kunder inom den här typen av tillväxtmarknader. Och det tror jag alla vet i det här rummet som är aktieintresserade. Jag menar, du har elektrifiering å ena sidan, du har datacenterna som går, du har försvarssidan och annat. Men det handlar ju också om att vi är inte här för att optimera kortsiktigt utan vi är ju här för att bygga långsiktigt. Och med det då så ska vi inte heller gå in i de mest hetaste pocketsarna just nu utan vi ska ju tro på vad vi kan utveckla långsiktigt. Men vi försöker absolut få en viss exponering och inte minst när vi letar kunder i dotterbolagen att vi då tänker på de kunderna som klart befinner sig i någon typ av tillväxtfas. Ja, med det får jag säga stort tack för din tid Petter och stort tack för visat intresse för Kanell. Så drar vi sträck där. Tack!
Hello and welcome back to ABG Sundal Collier's Investor Days. My name is Benjamin Wallstedt. I am an equity research analyst covering the consumer sector here in Stockholm. With me on stage today, I have Haypp Group and CEO Gavin Dowd. Please go ahead. Thank you very much. Thank you all for the time to speak to you all today. When we talk about Haypp Group here in Sweden, you guys may know us by some of our other stores. We run Snusbolaget, we also run Netto Tobak, and of course we run Haypp here in Sweden also. Maybe just a quick summary of what we look like at a glance here. So we're an e-commerce platform whereby we do not own any nicotine pouch products or any brands. We buy the products directly from the manufacturers and we operate as an online retailer of those products to the consumers. For all intents and purposes, we are like an Amazon, but for nicotine pouches. Amazon and similar companies will not operate within nicotine. We operate in 16 stores across 7 countries. Those 7 countries are the US, Sweden, Norway, the UK, and Germany, Austria, and Switzerland. 90% of our revenue roughly comes from the sales of products directly to the consumer, and 10% of our revenue comes from the sales of services back to the suppliers in the form of media to help them create awareness and trial for the new products they're bringing to market, and in terms of data and insights in order for them to understand how the segment is consuming and how their products are developing within it. This category carries a significant amount of regulatory and jurisdictional complexity. On the back of this complexity, people often stand back and think this is a difficult space to operate within. We actually view regulation and ever-increasing regulation as a positive dynamic, and it creates a very robust moat around our business, and is part of the reason why we have such a large share of the online market in every market that we operate within. And our targets, we did a capital markets day in the beginning of April 2025, and at that stage we laid out that from 24 to 28, we roughly expected to double our revenue and roughly quadruple our profit, and we will touch on that in a bit more detail as it goes through. So here on the right, you can see the operating model of that I described earlier. Let me start off, first of all, with the products we operate within. The vast majority of our sales, about 70%, is nicotine pouches across the group, which is at the extreme right here. But this here is what's referred to by many of the health experts as the tobacco and nicotine risk continuum, as regards to how harmful is one nicotine product versus another. With 100% being the threshold, where cigarettes, cut tobacco, rolling tobacco are coming in around there. And I think everybody recognizes, as you move across the spectrum, that snus and nicotine pouches are significantly less harmful. What's often misunderstood is exactly how significantly less harmful they are. It is generally perceived that nicotine pouches are coming in sub 1% the harm of a cigarette. And this is becoming well recognized by consumers, which is the main driving force why consumers are switching away from cigarettes to this category at such rapid pace. When it comes to the basis of our success, we generally define our success under 4 key pillars. We often use the acronym of SPAC for it, of search, price, assortment, and convenience. I'm going to go through each of these 4 pillars in a moment, this here. Firstly, when it comes to search, because we operate in the nicotine space, it is very difficult to do any advertising for this space. So it is hard to do Google AdWords. You certainly cannot do Facebook, Instagram, etc. You're greatly restricted, going back to the point on jurisdiction, on how it is that you can actually communicate with the consumers to get new consumers. So hence, about 97% of the new consumers that we get on any given day, we get from our organic rankings within Google. This is where somebody picks out their phone, types in something around the category, and one of our sites will take the first position, another of our sites will take the second, another will take the third. This is why we run so many more stores than we do markets, and it's why we run so many stores within each market, so that we take the first position will generally take 2/3 of the traffic, the second position will take 2/3 of the remaining traffic, etc. There's a couple of dynamics to this. One, it means we have incredibly low marketing investment. So our marketing spend generally comes in at 1% to 2% of our revenue. But secondly, it creates an incredibly robust moat around our business, whereby if somebody can get their permits in place, get platforms going, get product, they have a good starting point. But without getting access to consumers, it is very hard for anybody else to grow. And this is why we generally run with between 80 and 85% share of the online market in every geography that we operate within. Second point here is assortment. So people often stand back and think, well, historically with cigarettes, people didn't move much within products, so were people that curious
on what a new product was. Just to contextualize this, today, 30% of the products we will sell across the group are products that did not exist a year ago. A year ago, 30% of the products we sold at that stage were products that did not exist 1 year prior to that. So there's a rapidly changing evolution here within it. And this has been driven by, as the category grows, there's much more innovation and R&D being spent into it, which makes the products inherently better over time. And as the products get better, the consumer evolve on to the next generation of products and where it is. It becomes quite a virtuous cycle as it runs through here. We launch a significant number of SKUs. So on average, we launch a few hundred SKUs per market in any given year. And just to contextualize this number when it comes to our European markets so far, while this number might seem significant that we launched 200 SKUs, we rejected 94% of the products that came to us last year because we test every individual product, and if the product is too strong or if there's anything within the ingredient that we're not comfortable with, or if we think it will be particularly attractive to underage usage, we will not allow that product onto our platform. In addition, the consumer wants to explore much more across this product than they did in any of the other nicotine categories before. So just to contextualize this, on the right-hand side, we can see some numbers. The average Swedish consumer with us in 2025 bought 8.9 different products from our site. So it's not that people are using the same product each time. That is reasonably similar across our European markets, and it has been growing significantly in the US, where it's now up to 6.3. And the third element within this is price. Why do people come to buy for us? Is price a key factor within it? In Sweden and Norway, where you have a history of snus being controlled by a monopoly up until the late 90s, you actually have historically very low traditional retail margins, which gives us much lower oxygen to be able to create bigger price differentials in Scandinavia than in other markets. We still operate with a 20% discount versus the grocery in Scandinavia and a 30% discount in prices versus convenience stores, such as a 7-Eleven or a Pressbyrån. If you move that across the growth markets, you deal with significantly higher retail margins in the offline space, which gives us even greater opportunity. We generally deal with a 40% discount towards mainstream grocery in the countries where groceries sell this product, and a 50% discount versus convenience. This is a key factor for why consumers, once they're using enough, they've made the switch across nicotine pouches completely, come to online. Now, moving on from there into the pricing, I touched earlier about our media and our insights, and in Q1 that has continued to grow, and it's now 11.4% of our revenue as it comes in. So let me give a little bit of context here on what the media piece is, and then in on the insights. With this range of new products coming to the market, the brand owners need to create two dynamics around it. They must create awareness that the product exists, and then they must generate trial for that product among the existing nicotine pouch consumer base. We offer a range of opportunities across the shopper journey on our site, from banners when they check in, to product placements in specific filters as it runs through, down even to the checkout, whereby somebody has put in 10 cans of A, 10 cans of B. We ask them, for 10 SEK, would you like to try a can of C, D, or E? This is the most efficient form of trial which any brand owner can generate within the market. And even in markets like Sweden, where we account for 32% of the total nicotine pouches sold within the market, it's generally assumed that we account for about 66% of the trials of new products which occur on any day, because of the capabilities that we have to guide the consumer towards what's the right product for them to try. In other markets where we're much smaller, like the US, where we have about 2.5% of the market, we account for about 10% of the trials, so about 4 times our market share in the trial space. This is a significant money driver for us, which we reinvest back into the consumer offer to accelerate our growth over time. And the complementary piece to this is insights, which we developed in 2020 and have been extending ever since. So we are the largest insights provider to the industry, particularly to the main 5 manufacturers in this space over the last 4 years. And our insights run through both quantitative insights, where people will log into our BI platforms and understand how their consumers are behaving, or competitors' consumers are behaving with their products when it comes to understanding who's aware of the product, who's considered it, who's tried it, who's repeat purchase, who's loyal, and when they're switching, what they're switching to. They can also understand the price elasticity per segment, the brand strength per consumer segment, etc. So this has become
This has become a very robust part of our relationship with the suppliers, and we're the only retailer which can provide this form of data to them globally. To the extent that the insights tools over the last 4 years have extended into other spaces as well. All of the large 5 global tobacco manufacturers utilize our data for determining what M&A they're doing as they regularly acquire smaller businesses. Our data is also shared with some of the leading universities, both in Europe and in North America, where there's much more scientific studies done on the impact that this category is having on improving public health, which also feeds through into governments and to regulators, and is part of the reason why the scientific community is becoming much more supportive of this space as it goes through. Now, moving along to our category and to convenience a little bit here, our products are, even if we do carry a significant number of SKUs, for example, in Europe, we generally carry north of 1,000 SKUs in each market. The dimensions of the products are very harmonized, so they're perfect for automizing picking and packing, which makes the cost extremely low. They're also a very high value to weight ratio, and we get incredibly low levels of returns. There is no seasonality running through it. This is a perfect category for online sales, and of course, you get a lot of repeat purchase within the category as well. Compliance, I could break compliance down here into 2 aspects. One is kind of a general principle on this, and then we can look at each of the 2 continents and the regulatory structure within them. The most important dynamic for our business, and what we keep as being core to us, is keeping these products out of the hands of underage consumers. And we run with robust age verification on every platform we have. So, for example, here in Sweden and in Norway, every order is validated with bank ID. And then even when the order has been delivered to home, so for example, the vast majority of the orders here in Sweden are being delivered via Instabox, bank ID is required again in order to make sure that it is an overage person which is actually picking up the product at the time. We have equally valid solutions across the rest of Europe and the rest of the US. These systems, not only are they rigorously tested, but we share each of these processes with regulators so they can understand how well it can be done. And then we ask regulators to raise the levels so that everybody else is forced to comply at the same standards on this one as well. Because of our scale, the vast majority of these solutions are one-off fixed costs to build, and we are about 14 times the size of the second biggest player globally. So because of our scale, this is quite a robust barrier to entry for us as well. Moving across to the right and looking at the regulation across the 2 markets. In Europe, in Sweden and Norway, because snus has been here for so long, the regulation is quite stable. It evolves gradually over time. In the UK, we have been pushing very hard along with the industry to bring in much stricter regulation than has been there. And that regulation received royal decree in the last week of April and expects to be imposed from the 1st of June 2027, which will strip out the ultra-strong products, the child-friendly products, and will force everybody up to our level when it comes to age verification. In the US, the regulatory environment is extremely complex. You're dealing with both federal, state, and in some cases, county and city legislation, all of which we've had to build into our infrastructure to make sure we meet all of the requirements on it, which again creates significant impacts on this. However, in the US, there has been a sea change about 2 weeks ago, in fact, 2 weeks ago today, regarding the pace of change of new products coming into the US. Just to give some context on this, the US is running at about 5 years behind where Scandinavia is when it comes to the product quality within nicotine pouches, because each new product had to be approved itself. The FDA have now said, if you meet the basic requirements on this and you submit the products into them for review and it moves into scientific review, after 180 days, you can launch the products. So we expect a significant number of new products to be coming, particularly from the majors, into the US before the latter part of this year. And this is likely to create an environment within the US whereby the majority of the market, 18 months from now, will not be products which exist in the US today. Tying back to the assortment point that I'd said earlier, this is one of the key benefits that we can offer to both the consumer and to the brand owners. Nextly, on the management team, and I guess it's a bit uncomfortable for me to stand here and say that we're a seasoned management team, but I consider that we actually are on this one. We have an average of 6 years within the business. I myself joined 9 years ago.
and across the management team, around about 1/3 of us come from some senior roles within the tobacco industry. I was the general manager for British American Tobacco for Scandinavia for a few years before I took this role. But we also have a range of very capable people with a lot of experience within e-commerce across the management team as well. We run with a compensation model whereby each year we issue a new round of warrants, which are 30% out of the money. We pay for them with our own cash. And if we do not perform with the overall equity story above that 30% over a 3-year window, we are down money. So we put our money where our mouth is on being able to deliver on this. Back to the competitive moats around our business, when it comes to why we have been able to sustain such a high share and even grow share of the nicotine of the online market over the years. We tend to benefit, if we break this down into two groups first, the financial and then the operational moats. On the financial moats, because of our scale, we are the largest retailer of nicotine pouches in the world, online or offline. Because of our scale, we can generally get lower inbound pricing because there's only one single distribution point in each country for products to be delivered to. There is no point of sale material. You don't need trade reps to go to markets, etc. So even with this lower inbound pricing, we're still the most profitable retailer per unit for any brand owner. We also get, this is a slide which we said 8 to 10%. It's now running in the 10 to 12% auxiliary income coming in from the media and the insights. And because of our scale, nobody can meet our requirements because of the automation that we have on fulfillment. We are 5 to 10 percentage points ahead of that. What this generally means is that over the medium term, we can operate with 10% EBITDA within a market, where any competitor, even adjusting for overheads, needs to be operating with minus 20% to offer the consumer the same offer. Operationally, I talked about SEO and why we have, again, because of our scale, the capabilities we have in SEO in-house and the technology suite is part of the reason why we have dominated all of the AAA locations in this space and have continued to strengthen those positions from year to year. Our product and compliance knowledge, which I talked about earlier, and also our supplier relationships often hinged on our insights, which we talked about earlier. So these are the key competitive moats which I'd like to highlight today. And if I was to try and quantify some of those financial ones down, this is what we're talking about here that we see from some of the challengers. I have seen roughly 60 challengers come and go in the 9 years that I've been here, with generally a dark hole in the ground financially on where they'd stood before they left. Our performance since the IPO, we've been showing reasonably strong growth, predominantly driven by nicotine pouches, which now accounts for 70% of our sales. And we've seen that feeding through to adjusted EBIT. We have made a conscious decision to invest heavily into the US, given how the circumstances have improved over the last 18 months. And that has been one of the dynamics running through it that I will touch on in a moment. Our guidance for 2028 is that between 24 and 28, we will grow our top line by 18 to 25%. We are on track for that and towards the upper end of that range at this point in time. We will guide for 5.5% adjusted EBIT because some of our markets will still very much be in robust growth mode at that stage. And we want to give ourselves the flexibility of 150 basis points on that, subject to what new countries we may choose to expand into over time. At this point in time, we're generating around about a 40% return on capital employed year on year. So we do not envisage that we will return the money back to shareholders for this window so long as we can see that return continuing. However, towards the end of this, if we do not see that we're able to sustain that sort of return on capital investment, we will start returning money to the investors at that stage. Our biggest opportunities are the US and the UK. And if we take a look at these two markets when it comes to scale on where they are at this point in time, perhaps I can just contextualize this. The US market so far this year has grown by more than the size of the total Swedish market. So it is growing at a slightly different pace on what we're dealing with here. The UK market, while significantly smaller, is showing some phenomenal growth trajectory coming through on it as well. We tend to be running with online, are the vast majority of it, tends to be running at 36 and 22 in Sweden and Norway. There's some unique nuances to Germany of why it is so high. But if we look at the US and the UK, because the category is still in its infancy, we feel as though there's a lot of potential for the channel growth. And of course, we continue at 85% of the channel in both of those markets. So the key takeaways from Q1. This is our nicotine pouch volume, which now accounts for 70% of our sales. It dropped
for a number of periods during late 24 and early 2025 because there was a shortage of Zyn supply within the US. As that Zyn returned, you can see the growth rates reverting back up, and we grew by 40% year on year on nicotine pouches in Q1. We also gave guidance in our announcement that that 40% showed acceleration throughout the quarter, which I assume people would interpret as something like 35% for January, 40 for February, 45 for March, which I think will help people understand where we should be coming in for Q2. The key performance highlights within it is that the consumer momentum continues to grow very fast. The volume continues to increase per consumer on where we are, and that translates into net sales growth of just over 24%. The gross profit has been running at just over 18.6%, and that's a very constant rate of gross profit that we have over time. But our EBIT is under pressure as we have made a conscious decision during 2025 to ramp up our team in the US to handle the scale for the future. And we're approaching this with the same basis in 2025 for the US as I did when I went into 2018 for Sweden. We're building a team now which will be able to manage the business in the US when it is 8 to 10 times bigger than it is today. That does apply pressure in the short term to our EBIT, which will affect Q1, and we expect comparable levels for Q2 before it starts to scale with the 20% gross margin as we move into the latter part of 2026. So the summary of the quarter is that we're very happy with the volume and the sales. We've been investing in capabilities in the US and the UK while the marketing window is opened, and there's also a lot of fixed overheads going into it, and we feel very comfortable with being on track for our 2028 targets. So the final slide from my side here is the fundamentals of it is there's a secular shift away from cigarettes to risk-reduced products. This happened first in Scandinavia, but is now expanding across a range of other markets. The economies of scale philosophy that we have is that as we grow bigger, we don't let all of that drop to the bottom line, but we share a significant share of that with our consumers to further accelerate the on-flow of people from offline to online and to create no oxygen for any competition has borne great results so far and will continue into the future. The media and insights products which we service creates a fantastic moat to our business and is a core element to that offer that we can do to our consumers. And the jurisdictional complexity and around the category is not something which we're afraid of. It is something which we consider as our edge as it runs through. And while our valuation multiples may seem high as we have invested heavily into OPEX in the last few quarters, particularly for the US and to an extent for the UK, we are very comfortable that we will sustain our gross margins, we will sustain our top line, and we will burn this through and come back towards the 5.5% adjusted EBIT in 2 years' time. Thank you very much. I'll pass over. I have a couple of questions as well for you. So first of all, maybe, I believe it's fair to say that you've essentially taught Swedish consumers to buy nicotine pouches online. How do you judge the risk of forward integration or D2C sales by manufacturers? Yeah. And I guess what you mean there is regards to the brand owners launching their own stores. Exactly. So the brand owners have launched their own stores about 10 years ago, in many cases. Over that 10 years, and they're all operating in many of the markets. Over that 10 years, they have turned them on, turned them off, turned them on, turned them off. I think we're at about the 7th cycle for some of the markets at this stage over the 10-year window. And the reasoning why they keep turning them off hinges on two fundamental dynamics. Firstly, as I touched on the assortment slide, the consumer is looking for multiple brands when they come into their basket, and it is really difficult for a D2C platform to sell their competitors' products. That's a significant assortment disadvantage that they have. The second challenge on this is their relationship with the brick and mortar retailers. So we are operating, like I say, with a 20 to 30% price gap here in Scandinavia, a 40 to 50% price gap outside of Scandinavia. That is not something which traditional retailers such as a 7-Eleven or a Tesco's or people like that will accept from a brand owner's own platform, that the people that there's their business partner is undercutting them by 40 to 50%. And this is part of the reason why they take a look at how well we've been doing, they enter, they then see the systemic problems, they exit, new management comes in, they go through the cycle again. But even at their peak, there was never one platform that I'm aware of that
their sales of their products online accounted for more than 10% of our sales of their product online. So it is always a fraction along the way. Sounds like the risk is fairly low then. Yeah. I was wondering as well if you could perhaps elaborate on the margin bridge to 5.5% EBIT margins in 2028. What are the main moving parts here? Yeah, so the biggest part of this is we're operating with 18.5% gross margin. We don't expect that to increase. We do expect the media and insights to continue to ramp up, and that has already grown, for example, by 2 percentage points in the last year. But as that ramps up, we actually give that back to the consumer in the form of either better pricing or better shipping or freer shipping as it comes through. So the main driver of this is going to come from, as that margin continues, the top line continues, the overheads scale as it comes through. Perfect. Thank you very much. I believe that's all we have time for today. So I'd like to thank you for coming in. Thank you for listening. Thank you. Thank you all.
Hej och välkomna tillbaka allihopa till ABGs Investor Days. Mitt namn är Henrik Hintze och nu har jag med mig här Marcus Jönsson, vd för Biotech, som ska börja med en liten presentation för oss här. Tack så mycket Henrik. Kul att vara tillbaka på Investor Days och hoppas ni är uppfräschade efter lunchen i publiken. Marcus Jönsson är mitt namn och jag har en ungefär dryg 20-årig karriär bakom mig i olika specialkemi- och industriell bioteknikföretag och är då Biotechs vd sedan 2024. Och jag kommer att ge en liten introduktion till Biotech först och så pratar vi lite grann om resultatet första kvartalet och sen också hur vi ser på resten av året och framtiden. Men var befinner vi oss? Ja, vi ska ta oss ut till havs helt enkelt. Den här sliden brukar vi gilla att visa som en introduktion. För det är så, tänk er ett scenario att en tredjedel av alla kommersiella fartyg i världen använder en tredjedel mer bränsle än vad de egentligen behöver, bara i en dag. Vad skulle det betyda för kostnader och för klimatutsläpp? Och faktum är att bilden är minst så här illa om man tittar. Och vi har gjort forskning på detta tillsammans med ett företag som heter Safina Group som hjälper redare och operatörer av båtar att välja rätt färg. Så de ser egentligen hur fartygen ser ut när de kommer in i torrdockan efter 5 år till havs och ska då få en ny påmålning under vattnet. Och då undrar ni, men varför slösar de på bränsle och ökar sina klimatutsläpp? Ja, det är påväxt under ytan som gör det. Det ökar friktionen mellan vattnet och fartyget så att säga. Och det gör att du behöver mer kraft ifrån motorn och därför mer bränsle för att hålla farten genom vatten egentligen med påväxt. Och det påverkar redan från mindre slimelager och sen ökar det egentligen dramatiskt. Så om du får då hård påväxt som är det som Biotech jobbar med, hård påväxt i form av havssulpaner eller tubmaskar och så, då pratar vi om 40-50% mer bränsleåtgång än vad som behövs. Så att det är ett otroligt viktigt område och det är också erkänt ett fokusområde framöver. Utöver påverkan på bränsle och utsläpp så är det också en faktor för våra havsmiljöer. Det är små liftare som följer med då på skroven och som inte hör hemma egentligen i lokala känsliga kustmiljöer. Och man har faktiskt identifierat från EU:s sida nu då att påväxt på skeppsskroven är den största källan till spridning av invasiva marina arter. Efter att man har jobbat i många år med att förbättra situationen för ballastvatten så är det numera skroven i sig då. Så att det är ett väldigt viktigt område. Och då kommer vi in på vad gör Biotech? Ja, Biotech är ett mindre bolag centrerat i Göteborg, i Mölndal och kommer ifrån forskning från Göteborgs universitet och Chalmers. Och startade omkring millennieskiftet när en forskargrupp ansökte om att få tillstånd och fick bidrag för att göra ett speciellt forskning och hitta ett bättre medel för att skydda mot havstulpaner. Och vad de hittade då var att ett bedövningsmedel som man använder på människor och djur idag har en omvänd effekt på havstulpanens larver. Så istället för att bli bedövade så blir de tillfälligt hyperaktiva. Och det gör att de inte kan sätta sig egentligen på en yta som är behandlad med Selektopp. Och det var en fantastisk uppfinning och de fick också mer pengar för att starta ett företag och så får vi spola fram då nästan 26 år så är vi till dagens scenario om Biotech. Och jag kommer tillbaka till det, men vi har ju rönt mer och mer framgångar med detta ämnet och det är också ett hett ämne som är dagarna när massa fartyg sitter fast nere i Hormuzsundet och ligger still i varmt vatten så att det är fullt av havstulpaner och annat som växer på skeppen där just nu. Så vi letar med ljus och lykta efter ett bra ytterligare exempel att visa upp framöver så det ska bli spännande att se om vi får tag i. Men vad är det här ämnet gör och hjälper sjöfarten med? Ja, som jag sa, reducerar utsläppen till luften i form av koldioxidutsläpp och sparar massa pengar egentligen för operatörerna av fartygen då, i form av operational cost. Det skyddar havsmiljöerna i och med att det hjälper till att hålla fripassagerare borta ifrån skroven. Och havstulpaner och sånt funkar som en mikrobiom egentligen för andra arter också. Så att det är bra att ha skeppet rent ifrån havstulpaner. Då minskar du påverkan när det gäller just spridningen av invasiva arter.
Men också då den sista biten, man kan kraftigt reducera mängden med kemikalier som man släpper ut i havet. Så Selektope är otroligt effektivt, används i 0,1% i en båtbottenfärg. Det traditionella sättet är ju att man använder kopparföreningar och de tillsätter man i 30-50% av båtfärgen. Så att det är en dramatisk minskning i utsläpp av biocider till miljön. I-Tech har jobbat hårt genom åren med att bevisa effektiviteten och besparingspotentialen med Selektope och har en rad olika case som ni kan hitta på vår hemsida selektope.com. Och här är den kända Calypso-studien. Där kan man till exempel säga att vi jämförde 2 stycken systerfartyg målade med en premiumprodukt. En med och en utan Selektope. Så det var alltså samma färg egentligen fast vi hade plus minus Selektope. Och när den kom in då efter 5 år så hade man tittat på vad snittbesparingen över 5 år omkring 10% i bränslet. Så det är ju en otrolig besparing egentligen om man jämför då en state of the art-produkt plus Selektope. Den effekten ni ser där uppe, det är också liksom plus-minus-effekten utav Selektope. Det här är ett fartyg som har legat i Tokyo Bay stilla, alltså länge. Och den lilla patchen där är den som är målad med Selektope och sen i övrigt är det samma färg. Och ni ser ju också då att Selektope inte är speciellt skadligt för havstulpanerna. De sätter sig bara på ytan bredvid helt enkelt och inte där Selektope är behandlat. Så det är otroligt fina performance-resultat. Om vi tar I-Tech som företag då, ja, vi är ju än så länge ett enproduktföretag. Det är Selektope vi har. Våra kunder är de stora färgföretagen som tillverkar antifoulingfärg. Det är en otroligt konsoliderad marknad. Som majoriteten, alltså omkring 90% av den marknaden, sitter 9 stycken globalt stora färgbolag på. Så att det är våran kundbas. Och vi har aktiv försäljning till 6 av de stora 9 här. Jobbar väldigt aktivt nu på de övriga naturligtvis och komma in där också. Vi har ju en modell där vi outsourcar produktionen så att vi fokuserar på IP, på teknisk utveckling och på sälj och marknadsföring och så jobbar vi med duktiga produktionspartners. Vilket gör att vi har en väldigt skalbar affärsmodell och är ett ganska litet team. Vi är färre än 20 anställda inklusive konsulter på I-Tech. Och ja, som sagt, vi finns idag på ungefär 3500 fartyg. Utav en global flotta av cirka 116 000 i den senaste då, kommersiella fartyg. Så att det finns ju väldigt mycket att göra penetrationsmässigt. Vi uppskattar då att totalt sett har vi en 4% marknadsandel idag. Så att det finns mycket, mycket mer att göra för oss framöver. Det här är utvecklingen på I-Tech sedan man börsintroducerades 2018. Vi finns ju på First North och i genomsnitt då strax under 30% årlig tillväxt. Det var en väldigt fin resa fram till 2024. Förra året har vi haft ett litet hack i kurvan som ni ser. Försäljningen i svenska kronor gick ner. Vi ökade försäljningsvolymerna med 3% fortfarande. Men på grund av valutaeffekter då, när vår operationella valuta är US-dollarn som då tappade väldigt mycket i värde under förra året så ser siffrorna inte så snygga ut. Men om man tittar på kundbasen då så var det fortfarande positivt utveckling av alla utom en kunder. Vår största kund, CMP, Chugoku Marine Paints i Japan, de växte 20% och flera av de mindre kunderna växte 3-siffrigt. Så vi hade problem egentligen med en stor kund som kom tillbaka till oss under kvartal 2 och sa att vi har tyvärr lite finansiella problem och kommer att dra ner på våra inköp av Selektope under året. Och det är det som egentligen är resultatet av siffrorna då och varför det bara blev 3% tillväxt under 2025. Men vi kommer tillbaka till det. Nu ser det bättre ut igen då, vill jag säga. Men det är en väldigt fin resa och det finns som sagt mycket mer kvar att göra med Selektope. Och kommer vi till kvartalsresultaten så har vi då kvartal 1, 7% volymtillväxt. Låter inte jätteimponerande, men kvartal 1 2025 var vårt bästa kvartal hittills för företaget. Så att det är faktiskt ett ganska solidt resultat som vi ser på volymmässigt. Om vi tittar då växlat till svenska kronor är det fortfarande lite lägre på grund av den här valutaeffekten jag pratade om. Vi ser att vår diversifiering fortsätter. Vi har varit historiskt sett väldigt beroende av en stor kund, CMP som jag nämnde, som har varit för några år sedan 80% av hela omsättningen, men idag då representerar en mindre del av omsättningen för att vi har också väldigt positiv utveckling med de mindre kunderna. Så det är någonting vi tittar på. Vi hade också en otroligt fin utveckling på den kinesiska marknaden under förra året som var liksom en av våra nyckelmarknader därför att vi kommer tillbaka till det, storleken på den marknaden.
Och vi ser också att det fortsätter med en positiv utveckling där. Och sen marginalerna. Vi har fortsatt att stärka bruttomarginalen men också EBITDA och nettoresultatet. Så det är jättefina siffror som vi är glada över att kunna visa. Okej, och så kommer vi till försäljningen. Ja, vi har 0 försäljning i Sverige och väldigt lite försäljning i Europa. 6% under kvartal 1. Under hela året 2025 var det 4% försäljning till Europa. Majoriteten är i Asien som ni ser och det är lite grann hur industrin ser ut också. Asien dominerar idag nybyggnationen utav fartyg och servicen utav fartyg. Så att det är liksom en naturlig bild. Av de länderna så ser ni att Korea har gått väldigt starkt under kvartal 1 i år. De är tillbaka på en högre relativ andel och representerade 46% utav försäljningen. Japan 23 och Kina 21 och sen också Singapore 4%. Så att det handlar mycket om Asien för oss och det är många resor naturligtvis för teamet bort till Asien. Och så kommer vi till framtidsutsikterna både för det här året och framåt då. Om man tittar på marknaden som vi opererar på då är det ju nybyggnation och service utav fartyg. Och det tillverkas ungefär 2000 nya fartyg varje år. Och det spås ju öka lite grann nu också framöver. Servicesegmentet då, det är ju betydligt större och det är ju för att alla existerande fartyg måste in åtminstone vart 5:e år. Precis som man besiktigar bilen måste de in på service och då lägger man typiskt på en ny antifoulingfärg på fartyget. Så där räknar vi med ungefär 20 000 sådana här service-events om året. De här två marknaderna är ganska skilda kan man säga. Dels då vilka som tar inköpsbesluten. I nybyggnation så påverkar varven en hel del medan i servicesegmentet så är det skeppsägarna som bestämmer vilken färg som hamnar på fartyget. Så det är liksom olika kunder att övertyga. Och också, det är mycket lättare att planera tillverkning och applicering av färg i nybyggnad för man vet ungefär när varvet säger att de kommer att ha båten klar. Medan i servicesegmentet så kan en skeppsägare ringa och säga jag missade en last i Rio de Janeiro så jag vill ta in båten på service om en vecka, fixar ni det? Så att då behöver man ha liksom ett lager med färg på ett helt annat sätt om man ska serva servicesegmentet. Så det är liksom två skilda marknader. Kina är det landet som dominerar i världen. De har 60% och ökande av nybyggnation. Så det är otroligt. Och även då väldigt stora på service. Europa har lite grann kvar i nybyggnad, framförallt när det gäller kryssningsfartyg. Men också en hel del service kvar i Europa. Men ni ser mycket små marknader egentligen i Europa. Så att när vi säger att det handlar mycket om hur vi utvecklar Kina framöver så förstår ni också ifrån hur marknaden ser ut att det är viktigt. Så vi har till exempel tagit en rad beslut om att finnas närmare kunderna i Kina och också jobba mycket mer aktivt med segmentet av lokala kinesiska färgtillverkare. Idag representerar de en väldigt liten del av marknaden men vi vet att Kina och kinesiska företag har lyckats i så många segment att slå sig in och skapa dominerande ställningar framförallt i sin egen hemmamarknad. Det har de kvar att göra inom antifouling men de har definitivt viljan och ambitionen att göra det. Och tittar vi på marknaden då under kvartal 1 så har ju den också tyvärr präglats lite grann av osäkerhet. Och nu är det ju då relaterat till Hormuzsundet och transport av råolja till exempel. Och det har ju påverkat marknaden. Ni ser grafen här visar hur betalningen egentligen för transporter har ökat under kvartal 1 dramatiskt. Och då är det efterfrågan egentligen hur mycket man behöver betala för att skeppa råolja som är hela anledningen till den ökningen. De andra segmenten inom sjöfart har varit väldigt stabila. Men det är liksom en sån här disruptiv händelse igen då i kvartal 1. Det har också påverkat nybeställningarna av fartyg så det har tecknats våldsamt många nya ordrar av tankfartyg också i kvartal 1. Och även så har det kommit tillbaka med fler LNG-fartyg. Naturligtvis till dels av vad som har hänt då i Mellanöstern. Kina har befäst sin position. 70% ungefär av de nytecknade orderna hamnade på kinesiska varv. Det är också lite vilka typer av båtar det är, medan 20% hamnade hos Korea. Och Korea är en jätteviktig marknad för high-tech. Vi är redan stora där. Och som sagt, Kina är en växande och otroligt viktig marknad för oss framöver. Och om man ser vad är det som påverkar oss här på makrosidan? Ja, men det är det både politisk instabilitet, så som har hänt nu i kvartal 1, men också politisk stabilitet. För mycket av underliggande efterfrågan på transport har drivits egentligen av olika geopolitiska saker som har gett
konsekvensen egentligen att gods fraktas mycket längre idag. Det kan vara sanktioner som har påverkat och då har handelsmönstren ändrats. Det kan vara saker som i Röda havet och nu har Mussundet eller Panamakanalen eller sådana saker som påverkar sjöfarten. Så att man kan också säga att politisk stabilitet i världen är också en möjligt hot i form av en minskad efterfrågan egentligen på transportmil då, alltså vi pratar om, och det har ju en påverkan på kapacitetsbehovet egentligen utav flottan. Och sen då lite mer vad som påverkar oss då, som en konsekvens av det som händer i Mellanöstern nu. Det är ju tillgången på råvaror. Vi alla har hört nu jättemycket om råoljan, men det är också tillverkas en hel del kemikalier naturligtvis i Mellanöstern. De har blivit stora på det. Plus då att alla flesta kemikalier idag kommer ju från råolja. Så att den här bristen som det här har skapat riskerar ju att påverka i princip alla industrier. Som ni vet så används det kemikalier överallt i alla industrier. Och det kanske man inte tänker på i vardagen, men nu är det liksom en efterfrågakris här. Och vi pratar med våra kunder och de säger att än så länge har de löst det. Det är en otrolig prisinflation på råvaror, alltså komponenter för att tillverka färg. Och fortsätter detta längre i år så kan det också bli en brist egentligen. Och sen handlar det ju om då betalningsvilja hos varv och hos skeppsredare egentligen. Hur mycket får en burk med färg kosta framöver kontra andra så att säga. Det blir ett chicken race om att tävla om råvarorna egentligen om det här fortsätter. Och det kan ju påverka oss naturligtvis, för tillverkas det inte antifoulingfärg, ja då kan vi inte sälja vår produkt så att säga. Så att det är ju någonting vi har flaggat för då kan påverka oss. Om vi tittar på våran egen påverkan på råmaterialpriser så har de gått upp i genomsnitt 40% än så länge i år. Råmaterialpriserna. Vi jobbar väldigt aktivt med våra leverantörer för att få ner produktionskostnaderna. Men det har naturligtvis en påverkan på oss detta och det kommer vi tillbaka till i outlooken. En annan sak, er som har följt I-Tech som är pågående, det är ju vårt tillstånd på den europeiska marknaden. I-Tech har funnits och varit godkänd i Europa sedan 2016 och skulle få sitt tillstånd förnyat 2023. Och där kom en expertpanel fram till att nej, vi tycker inte att det borde förnyas för att det finns en risk för hormonstörande effekter med vårt ämne. Och där har vi varit i då en konstant dialog egentligen med myndigheterna sedan dess. Och det är en process som har pågått. Och det senaste nu då var att vårt nuvarande tillstånd att vara på marknaden skulle löpa ut den sista juni i år, men nu har de förlängt det ytterligare 6 månader. Det tolkar vi som väldigt positivt. Det betyder ju att den här informationskampanjen som vi har haft och så också hjälpen vi har fått ifrån värdekedjan i form av kunder och varv etc. har haft en påverkan på EUs medlemsländer och på den kommissionen som jobbar med detta. Så att vi är fortsatt positiva att vi ska lösa detta långsiktigt och få behålla vårt tillstånd att finnas på den europeiska marknaden. Och konsekvensen av att inte göra det, ja, ni såg ju försäljningen till Europa är ju inte så betydande. Men det är ju en viss varumärkesrisk att inte vara godkänd i den europeiska marknaden. Det kan fattas beslut mer baserat på principer och så utav färgproducenter men också av båtägare framöver om man inte har ett godkännande i Europa. Så det är någonting vi jobbar aktivt med och som drar resurser för I-Tech. Utöver Selektope då, så har vi sedan jag kom ombord arbetat väldigt aktivt med affärsutveckling. För vi har byggt en fantastisk plattform nu, en skalbar modell. Vi är kända i marknaden och vi röner framgång med Selektope. Så då har vår fokus varit hur kan vi stärka vårt erbjudande? Vilka ytterligare produkter kan vi ha till de nuvarande kunderna som stärker egentligen vår försäljning av Selektope och vår position som leverantör eller innovationspartner till kunderna. Och sen så tittar vi också på angränsande marknader och framförallt aquaculture. Hör av er om ni har ett bra svenskt namn på aquaculture. Även fritidsbåtssegmentet är någonting vi fokuserar på. Då handlar det mycket om USA och där har vi en tillståndsprocess på gång också som vi ligger cirka 2 år bort i tiden tror vi att få ett slutgiltigt godkännande i USA. Och sen tittar vi på både nya marknader och nya affärsmodeller också. Och vi hoppas kunna komma tillbaka till det under året. Så om vi tittar på vad har vi framför oss i år? Ja, det är prisjusteringar som en konsekvens av råvarupriserna. Vi håller på att titta på nya affärsmöjligheter och förhandla med nya strategiska partners egentligen. Och vi fortsätter då arbetet gentemot regulatoriska myndigheter, inte bara i Europa men också i Asien. Och vi har tagit emot flera nya medlemmar i teamet också så de ska integreras under detta året och det gör också att vi har kapacitet att klara av allt detta. Så det var kort om I-Tech. Tack så mycket för att ni lyssnade.
Tack så jättemycket för det, Marcus. Kör vi lite frågor då. Ja. Jag tänkte först fråga lite om bruttomarginalen. Den har ju kommit upp på en nivå en bra bit högre än vad jag vågade hoppas på när jag först tittade på Biotech för några år sedan. Och jag tänkte bara om du först och främst kanske kan förklara lite vad som har möjliggjort det. Är det främst på leverantörssidan att ni fått ner kostnaderna där, eller har det varit prisjusteringar gentemot era kunder? Och sen kanske också då hur man ska tänka kring den framåt med råvaruprisutvecklingen som vi ser. Precis. Ja, men det är en jättebra reflektion. Vi har ju haft en gradvis stärkt bruttomarginal och det är ju otroligt bra att se att vi levererar på detta. Det har varit en ambition. Det kommer främst av förbättringar i leverantörsledet. Under förra året så kvalificerade vi ytterligare en leverantör, så vi har nu 3 aktiva leverantörer som jobbar för oss. Och det är viktigt. Men så jobbar vi också med effektivitetsförbättringar i processer. Och det gör ju också att man kan få ner kostnaderna, så att säga, gör mer effektiva produktionsprocesser. Så det är lite inköpskraft och processförbättringar än så länge. Men som du säger, nu är ju marginalen kanske lite under press framöver på grund av råvarorna. Så då tittar vi ju naturligtvis åt andra hållet också och ser hur kan vi justera priserna framöver. Så att ambitionen är naturligtvis att försöka åtminstone behålla. Om vi inte kan fortsätta och expandera i år så är det att behålla marginalerna. Ja. Okej, och sen så var du ju inne lite på kundportföljen ni har nu. Den är fortfarande relativt koncentrerad, men det är också en väldigt koncentrerad marknad. De mindre kunderna ni har i portföljen, som du nämnde, vissa växte tresiffrigt till och med. Liksom. Vilken fas skulle du säga att de här befinner sig i och vad behövs liksom för att de ska komma upp i ett mer betydande bidrag på gruppnivå? Ja, det handlar mycket om att kvalificera in vår teknologi i hela produktportföljen i så fall, som är relevant. Vi inriktar ju oss framförallt på premiumprodukter. Och de har ju naturligtvis låg, medium och premium så att säga i sitt segment. Vi fokuserar på premiumprodukter, så då är vi en del av produktportföljen. Och sen är det olika teknologier som man väljer som färgleverantör. Och det liksom jobba tekniskt med detta och visa att Selektope ger en bra effekt, det är också viktigt. Men det handlar om att komma in i fler produkter egentligen och på fler marknader med de här produkterna då som de lanseras. Så det är ju också ett KPI och vi följer så att säga hur många nya produkter med Selektope lanseras. Okej, och sen var du också inne på att ni jobbar ju egentligen på ett sätt mot 2 olika marknader, nybyggnations- och drydocking-marknaden. Historiskt så har ni ju varit först och starkast på nybyggnationsdelen där. Hur ser det ut idag? Hur har utvecklingen sett ut där och vad krävs för att bli större på drydocking-marknaden? Ja, men det som du säger och vad jag pratade om i presentationen också, de som är med och tar besluten om vilka färg som hamnar på båten. Så att säga. I servicesegmentet då är det bara den individuella skeppsägaren som bestämmer och det är relationen med färgleverantörerna egentligen som avgör. I nybyggnation så spelar ju varven en roll också och vi såg ju det som första framgångssegment på Selektope just på grund av att varven såg en så stor besparingsfördel egentligen att använda färg med Selektope. För båten ligger ju still då i vattnet under tiden när den är klart den och då vill man ju ha ett kraftigt skydd. I servicesegmentet så handlar det ju om då egentligen att komma in i fler produkter och då måste vi ju fortsätta jobba med marknadsföringen, att fler och fler skeppsägare känner till oss och känner till teknologin och kan fråga sin färgleverantör efter den, men också jobba då aktivt med färgleverantörerna och undanröja tekniska barriärer och sådär. Det hade naturligtvis hjälpt om vi kunde stänga den här EU-situationen också. För vi vet ju också att vissa av de globala företagen har varit försiktiga med att lansera nya globala produkter så länge det här pågår. Och nu har det pågått sedan 2023 så det är ju tråkigt. Så vi växer ju så här trots den här situationen så att säga. Ja, och nu när du ändå kom in på det, EU-situationen där, och ganska nyligen så gick ni ut med att ni skulle göra en ny studie kring det här. Och jag undrar väl bara lite vad som fick er att fatta det beslutet att göra det, för det var väl lite på tapeten ett tag att kanske göra det och så valde ni att göra det till slut. Ja, eller egentligen så när det här först kom upp så föreslog ju vi till myndigheterna att vi skulle göra en ny studie för att utröna då. Det finns osäkerheter kvar kan man väl säga som man vill utröna då kring de här effekterna. Och då föreslog vi att göra en ny studie men det vill inte myndigheterna tillåta oss att göra så att då körde de vidare i processen med detta. Men sen så om en händelse så söker vi ju också tillstånd för den amerikanska marknaden och då har de kommit tillbaka och sagt att några av de studierna ni har är lite gamla, kan ni göra om de här?
Och det ger ett möjlighet då, för man får inte bara starta stora djurstudier så att säga, utan att det är en myndighet som efterfrågar detta. Men då har det gett oss möjligheten för den amerikanska ansökan då att göra detta. Och den kommer ju naturligtvis vara väldigt relevant för Europa också så att säga. Så att om vi säger då scenario, skulle det gå så illa så att vi inte får ett förnyat godkännande i Europa, så kommer vi ju naturligtvis att driva frågan legalt och försöka få detta överklagat och fixat i rätten. Skulle vi misslyckas med det, ja då har vi en ny studie på gång och då kan vi ju alltid skicka in en ny ansökan igen då till Europa. Men det är ju klart, vi vill ju helst undvika de scenarierna. Ja. Självklart. Det var nog allt vi hann med den här gången. Tack så mycket för presentationen och tack så mycket för alla som var här och lyssnade. Tack.
Hej och välkomna tillbaka till ABG Sundal Colliers Investor Days. Mitt namn är Benjamin Wahlstedt. Jag är aktieanalytiker som täcker konsumentprodukter här på Stockholmskontoret. Med mig på scen idag har jag Ted Sporre, vd för relativt nynoterade OE Sports Group, som pratar lite om sin verksamhet. Och med det lämnar jag över till Ted. Varsågod. Tack så mycket Benjamin. Kul att vara här. Kul att se så många i rummet och kul att få chansen att dela mer om vilka vi på OE Sports är och vad vi gör för någonting. Och innan vi går in direkt på bolaget så tänkte jag att det ska ge kontexten kring varför vi finns till. För det vi ser och har sett under ett antal år, det är att människor bryr sig mer och mer om sin hälsa. Och det innebär i sin tur att man faktiskt lägger mer och mer pengar på sin hälsa. Och det kan man ju tycka då kanske att det går lite stick i stäv med den utvecklingen som vi har sett de senaste åren när det har varit en hel del svarta rubriker kring vissa av sportkedjorna i Norden. Men där är vi ett bolag som verkligen skiljer oss åt gentemot deras affärsmodeller. Tittar man på de trenderna som vi ser så handlar det dels om att människor går från att ha sport som ett intresse till att det blir en del av en livsstil. Jag tror alla känner igen alla de här löpargrupperna som poppar upp som svampar ur jorden. Människor som cyklar tillsammans på helgen och så vidare. Och det här är ju en trend som vi ser fortsätta egentligen med en oförminskad kraft. Det andra vi ser det är att AI, social media och internet skapar egentligen den bäst informerade kunden någonsin. Och det kan man ju relatera till själv också om man ska köpa någonting och speciellt om man ska köpa kanske en lite mer komplex sportutrustningsprodukt. Man ska köpa en cykel, man ska köpa rätt hockeyklubb och så vidare. De flesta människor gör en hel del research innan man tar själva köpbeslutet. Och vad det leder till det är att man ställer högre krav. Man har högre krav på expertisen och informationen om produkten. Man har också högre krav på just exakt vilken produkt man vill ha. Man kanske går från att komma in offline traditionellt till handlaren och säga att jag vill ha en cykel ungefär så här stor till att man vill ha en spec på jag ska ha exakt den här färgen, det här brandet, den här typen av växel och så vidare. Och det tredje vi ser det är digitalisering. Och det kan man ju tycka är kanske lite av ett slitet begrepp. Men om man går till grunden med vad det faktiskt innebär i den här branschen så är det att man går från en bild där det finns en sporthandlare i varje svensk stad offline. Där den handlaren kanske traditionellt sett har ett väldigt brett sortiment men väldigt få produkter inom respektive sportkategori. Till att digitaliseringen de senaste åren på riktigt faktiskt har gjort det möjligt för specialister att ta en position där man når de här kunderna på ett helt annat vis än vad man har kunnat göra tidigare. Och det är också där vi kommer in i bilden. Tittar man kort på det lite bredare också ur liksom ett perspektiv som är mer globalt så ser vi att de större aktörerna, om man tittar på Apple, Samsung, Fitbit och så vidare, kastar miljarder för att fånga den här starka trenden som vi ser att människor bryr sig mer om sin hälsa. Och jag minns själv, det var över 10 år sedan nu, men när jag jobbade som konsult på ett bolag, inte nämnt vilket, men ett stort bolag som gör chips i Silicon Valley. Då satt vi och tittade på vad kommer hända inom de kommande 5 åren med wearables. Man kan väl säga att vi fick rätt, men i slutändan så tog det längre tid än vad vi trodde. Men de senaste åren så har adoption ratesen verkligen gått upp, vilket också är ett annat bevis på att människor faktiskt bryr sig mer om sin hälsa. Och kommer man tillbaka då till det som vi kan se här på bilden längst också till höger på sliden, så har väl det kanske inte alltid illustrerats de senaste åren i hur det har skrivits om de olika sporthandlarna och sportkedjorna i Norden. Och där är ju vi en av de specialisterna som verkligen kliver fram och tar en roll och lyckas dra nytta av den här starka makrotrenden som vi ser i form av ökat intresse för sport och hälsa. Och e-sports, om vi går in på oss mer, är Nordens ledande grupp inom sport- och fritidsutrustning med betoning på just ordet utrustning. Vi har ledande marknadspositioner i det som vi tycker är de mest attraktiva sportkategorierna. Bland annat inom cykel, löpning, fitness, skidutrustning och ett antal andra sporter. Och det som sättet vi har valt ut de här sporterna på,
Det är dels att de ska vara utrustningstunga. Det ska vara viktigt med utrustning inom de här sporterna. Och att vi vill ha en fragmenterad marknad, vilket gör att vi kan snabbt ta den positionen som vi vill. Tittar vi på vår position så skiljer den sig väldigt mycket gentemot konkurrenterna, vilket vi kommer tillbaka till. Men vi tar alltså en specialistposition här med en annan nivå av sortiment, med en annan nivå av expertis och också med mer online-fokus, medan många traditionella sporthandlare har mer offline-fokus. Vi ser en marknad i Norden, om man tittar på den, som är över 80 miljarder. Om man bara tittar på det man säljer till konsument. Tittar man på B2B och så vidare, där vi också finns, så finns det jättemycket mer potential än så. Och där ser vi, precis som vi pratade om, just det här skiftet med att det finns en tydlig trend driven av att konsumenten blir mer sofistikerad. Det blir mer och mer intressant för människor att bry sig mer om sport och hälsa, till att man faktiskt går mot att vilja köpa av specialister snarare än generalister. Tittar vi på gruppen så har vi ett antal olika varumärken, och det vi gör egentligen i grunden, det är att vi äger och utvecklar ledande varumärken och också ledande retailaktörer. Ni känner säkert igen några av de här på bilden, med Cykelkraft som är Sveriges största aktör inom cykel. Vi har Running Expert som är Nordens ledande aktör också inom löpning online. Triton, klassiskt heritage brand. Vi har Ad Nature som också är väldigt starkt brand också när det gäller just outdoor-sortimentet online. Pöldersport inom längdskidor har säkert någon av er åtminstone handlat ifrån om ni ska åka Vasaloppet eller har åkt Vasaloppet. Och ett antal andra väldigt starka retail-varumärken och produktvarumärken. Tittar vi på vår storlek så omsatte vi de senaste 12 månaderna till och med första kvartalet 3,4 miljarder. Och vi hade en justerad EBITDA på 206. Tittar man på de förvärven som vi har genomfört de senaste året, om man lägger samman hela deras omsättning, så landar vi faktiskt en bit över 4 miljarder med en justerad EBITDA på ungefär 265. Vi har vuxit väldigt mycket de senaste åren också, om man tittar på de senaste kvartalen. Så vi har haft en tillväxt som har varit nästan 30% i snitt de senaste åren. Och om man tittar på den här så har vi också i gruppen faktiskt en bit över 200 mästerskapsmedaljer bland våra anställda. Och det kan man ju fundera på varför vi tycker det är en intressant KPI. Och det handlar ju mycket om att det symboliserar dels den tävlingsinstinkten som vi har som kultur, men också att vi verkligen har expertisen i de här bolagen kring sporterna som driver det här framåt på helt rätt sätt. Och tittar vi då på våran position och hur den skiljer sig åt gentemot andra aktörer inom den här branschen, så förenklar man livet lite grann så kan man säga att det finns dels de här typiska specialistaktörerna längst upp i vänstra hörnet. Ni har säkert alla handlat av dem. Inte sällan så att det är en person som har varit väldigt duktig inom den här sporten, sen kanske lagt skorna på hyllan, startat ett bolag inom den här sporten med en jättehög nivå av expertis, gradvis kanske startat en liten webbshop och så vidare. Och de är otroligt duktiga på den här sporten, men de har inte den storleken och kanske inte tänker att de liksom, när de vaknar upp på morgonen, ska genomföra en vertikal integration i värdekedjan eller expandera i nästa nordiska land. Tittar man på den andra ledden längst ner till höger så har vi de traditionella stora sportkedjorna. Och de är fantastiskt duktiga på det de gör, men deras position skiljer sig väldigt mycket gentemot de här specialisterna. Jag tror vi brukar räkna till att de fokuserar på 24 sportkategorier samtidigt. Och det finns förstås fördelar och nackdelar med det. Fördelen för dem är att de kan driva en skala på ett vis. Men nackdelen är att det är väldigt svårt att adressera 24 sporter samtidigt med den nivå av specialistkunskap och sortiment som vi som specialister kan göra. Och det är ganska kul det där också, för jag tror att skulle man gå ut här på gatan idag och fråga gemene man kring men vilka tror du är stora inom sport- och fritidshandel, så skulle nog de flesta säga att jag tror att absoluta majoriteten, eller liksom kanske till och med 90% av det här, det måste vara Stadium, XXL och inte sport. Sen finns det nog inte så mycket mer. Men tittar man på marknaden så är det faktiskt så att
De här stora kedjorna i Norden, om man lägger till några av de andra stora sporthandelskedjorna, de står för ungefär 40% av marknaden. Resten är till stor del specialistaktörer som är mindre. Det är alltså en väldigt fragmenterad marknad, vilket gör det jätteintressant för oss att driva den typen av konsolidering som vi kan göra inom de här marknaderna. Så det som vi sports gör då, om man tittar längst uppe i högra hörnet, det är att vi hjälper de här specialistbolagen som blir del av e-sportskoncernen att utveckla och växa. Och det gör vi med dels att vi har en annan typ av skala där vi kan ha jättehävstång på saker som är väldigt enkla att implementera också när det gäller fraktavtal, när det gäller paymentsavtal, när det gäller hur vi driver marknadsföring och så vidare. Men också att vi kommer med en struktur från gruppnivå där vi jobbar tillsammans med de här otroligt duktiga entreprenörerna i bolaget. Så vi skapar egentligen det bästa i skala och det här drivet och specialistkunskapen. Och det är också det som har drivit vår tillväxt. Och tittar man på det så är det också någonting som är väldigt uppskattat av konsumenterna. Det finns förstås väldigt många olika sätt att mäta det på. Men med exempelvis en Trustpilot score som är väsentligt högre än om man tittar på de större sportkedjorna. Tittar vi på vår modell som också är en modell som vi har haft i många år och fortsätter med för att den fungerar väldigt väl, så kan man säga att den består av 4 delar. Den första delen handlar om vertikal integration, där vi ser till att vi inte bara har retailers som del av e-sports utan även starka produktvarumärken. Och det gör att vi dels kan få ett bättre erbjudande inom respektive sportkategori. Vi kan förstå kunden bättre för att vi finns i alla de här delarna av värdekedjan. Men det gör också att vi kan driva en helt annan marginalstruktur med också en annan bruttomarginal på de egna och kontrollerade varumärkena som vi har inom koncernen. Vi kombinerar organisk tillväxt med väldigt mycket affärsutveckling med en M&A-agenda. Och jag skulle säga att en av våra styrkor är verkligen hur vi lyckas jobba med entreprenörerna och hur starka entreprenörerna är i den här gruppen att driva affärsutveckling. Men sen har vi också en tydlig M&A-agenda där vi har genomfört över 40 förvärv de senaste åren. Och det hjälper oss dels för att vi kan driva tillväxt på ett annat sätt förstås, men också för att vi har ett verktyg att då verkligen kunna ta rätt position inom de sportkategorierna som vi selektivt har valt ut. Och den tredje punkten i modellen handlar om att vi ser till att alltid behålla en ägarmentalitet. Det kommer av våra grundare, bland annat Mikael Olander som jag tror att vissa av er känner till som har varit med och byggt upp CDON, Bygghemma-gruppen. Vi ser alltid till att vi tittar på vår business som ägare. Oavsett om det gäller vilket förvärv vi ska göra och till vilka multiplar, till vilket hotell vi bor på, så vill vi alltid kunna känna att alla i gruppen kan stå rakryggade upp, också hur vi jobbar med entreprenörerna i bolagen och dela den typen av syn på hur vi jobbar. Och till sist, vi jobbar med skaleffekter inom den här gruppen. Och vi är väldigt realistiska när det gäller synergier. Och vi ser till att jobba med de synergierna som vi vet fungerar. Det är allt ifrån att vi kan jobba med samma internetplattform, men också till, som vi var inne på, enkla avtal som gör att man egentligen när man har gjort ett förvärv inte behöver förändra mycket i bolaget utan kan implementera direkt på ett bra vis. Och sen ska man inte glömma heller i det här att det finns en jättekraft i att vi kan jämföra de här bolagen med intern benchmarking. Och ni kan ju bara tänka er hur starka de här entreprenörerna är som också ofta har någon form av tävlingsbakgrund när man får se att fast det finns någon som har lite bättre fulfillment-kost än vad jag har och hur man vill implementera det på ett vis. Så där finns en jättevinst för oss när vi jobbar med det strukturellt. Tittar vi på det historiskt så är det i alla fall för mig tydligt att vi har lyckats väldigt väl med både tillväxt när det gäller omsättning och lönsamhet. Vi har vuxit nästan 30% i snitt de senaste åren och det som är kanske är allra viktigast om jag går till liksom vad jag tänker mest på, det är att vi stadigt har lyckats öka vår justerade EBITDA och stadigt lyckats öka marginalen. Det har vi en tydlig plan för även framåt. Och tittar man på den högra grafen här så är det här jämförelsen mellan den organiska tillväxten som vi lyckats skapa i e-sportsgruppen jämfört med hur den här marknaden har gått på senare tid.
Så det här handlar inte bara om att vi har köpt bolag och vuxit på det sättet, utan vi har varit väldigt starka inom affärsutveckling och lyckats växa mycket fortare i marknaden i princip alla år de senaste åren. Och det är någonting som vi verkligen jobbar hårt med, intensivt med affärsutveckling, men någonting som vi också är väldigt duktiga på i den här gruppen. Och tittar vi lite framåt då, här är en lista på de kategorierna som vi finns inom. Kategorier som man kan tycka, varför har vi valt ut dem? Men det är igen för att de är utrustningstunga och för att det också är en fragmenterad marknad inom de här kategorierna som gör att vi kan ta en ledande position fort och driva lönsamhet på det viset som vi vill. Och det som är intressant med det här utifrån mitt perspektiv är också att vi är redan ledande inom de flesta av de här kategorierna om man tittar på det. Men det finns också jättemycket mer potential för oss att växa inom de här kategorierna. Man tar ett exempel som cykel. Där är vi absolut ledande i Norden. Men vi har en marknadsandel som är, jag ska inte säga försvinnande liten, men i förhållande till liksom hur mycket marknad det finns kvar så är den väldigt, väldigt låg. Så det finns jättemycket mer tillväxt för oss att hämta här. Och det är likt i de flesta kategorierna där vi finns också. Och tittar vi på planen framåt då, så våra finansiella mål går egentligen ut på dels att vi ska nå 10 miljarder omsättning senast 2031. Och det som vi också ska åstadkomma är egentligen på lönsamhetsnivån en justerad EBITDA på 7-8%. Det är vårt nästa mål. Och jag säger nästa mål, jag är noggrann med att säga nästa mål för att vi vet att det finns mycket mer potential än så. Men det är vårt nästa mål att nå en justerad EBITDA på 7-8% och vi är på god väg dit redan nu. Och kapitalstrukturmässigt så avser vi göra det här med en nettoskuld i förhållande till de senaste 12 månadernas justerade EBITDA, justerad för leasing, på 1-2x. Och tittar man på den här planen då, och det är väl det som jag personligen tycker är allra roligast egentligen, så är det egentligen 3 building blocks. Det ena är den organiska tillväxten med den här affärsutvecklingen som jag var inne på. Här jobbar vi mycket med geografisk expansion. Det finns som jag sa jättemycket marknadsandel kvar att ta inom Norden, inom de kategorierna där vi redan finns. Det finns även fler kategorier också som vi kommer tillbaka till på M&A. Det finns jättemycket att göra när det gäller sortimentsstyrning. Också lägga till nya delar av sortimentet i de aktörerna som vi redan har. Och det finns också en jättepotential i att jobba organiskt med att jobba på tvärs mellan de här gruppbolagen. Så många fantastiska bolag som finns med olika plattformar där vi också kan nyttja de plattformarna till att sälja en produkt i ett bolag. Om vi tar ett exempel så kan man säga att är man cyklist så är det inte omöjligt att man faktiskt någon gång också vill köpa någon form av fitnessprodukt. Där finns en jätteenkel väg för oss att nyttja det till att erbjuda våra fitnessprodukter också via cykelkanalen. Och det handlar inte om att vi ska erbjuda 24 sporter på en hemsida, men det handlar om att vi selektivt kan dra nytta av den här korsförsäljningsmöjligheten på ett sätt som är väldigt, väldigt effektivt. Både för att sälja mer, men också för att styra mot de produkterna som vi tycker är mest intressanta marginalmässigt i gruppen. Så det finns jättemycket att göra på affärsutvecklingssidan, också i den här symbiosen mellan gruppen och det som respektive entreprenör gör. Tittar vi på EBITDA-sidan så skulle jag säga att den största drivaren handlar om att öka andelen egna och kontrollerade varumärken. Vi vet att det finns jättemycket mer potential här. Det är väldigt enkelt att räkna på också bruttomarginalmässigt hur mycket det kan ge. Och där kan vi också, som jag var inne på, nyttja korsförsäljningen inom gruppen till att nå det. Och det är också förstås någonting vi tar i beaktning när vi genomför M&A, att det är någonting som vi tycker är viktigt. Sen är det värt att nämna också om man tittar på hur vi jobbar inom gruppen att vi är väldigt hands-on när det gäller att ha koll på hur P&L ser ut varje månad i varje bolag. Sen är det viktigt för oss att det är respektive ägare eller ursprungliga ägare och grundare som driver agendan i varje bolag. Men vi är väldigt hands-on när det gäller att ha koll på P&L varje månad. Och det gör att vi indirekt tydligt kan se vilka bolag är bra på X, och vilka bolag är mindre bra på X och vilka bolag är bra på Y och mindre bra på Y. Så vi skapar alltså egentligen varje månad en plattform för att se vad kan vi förbättra oss i de här bolagen.
och en benchmarking-struktur där som är väldigt effektiv för att kunna också driva ner kostnad och öka effektivitet under tid när man jämför alla de här bolagen inom koncernen. Så det skulle jag säga är de 2 stora delarna när det gäller att driva Bita. Det finns många andra initiativ också, men som helhet så är det som är det absolut viktigaste. Och sen som vi var inne på, det här är en väldigt fragmenterad marknad i Norden. De flesta tror inte att den är så fragmenterad. Men tittar man på siffrorna så är det någonstans runt 7000 bolag inom sport- och fritidshandel i Norden. Tittar vi på våran pipeline så är den väldigt, väldigt intressant framåt och vi har knappt tid att titta på alla bolag som vi tycker är intressanta. Så att vi har också förmånen att vi kan säga nej när vi har ett bolag som inte möter de kriterierna som vi tycker är viktigast när det gäller oavsett om det är värdering eller inställning från grundare och så vidare. Och det här är också lite av det som är en av Bisports styrkor förutom den affärsutvecklingsbiten. Att vi har gjort det här under många år och även de som är del av gruppen som är ett väldigt starkt team har också erfarenhet av att göra hundratals förvärv genom åren. Där vet vi hur viktigt det är att engagera grundaren och det är också grunden till att vi tycker det är viktigt att grundaren också av de här bolagen behåller en liten ägarandel även över tid. Så 10 miljarder 2031 med en väsentligt ökad lönsamhet. Det är det som vi ska åstadkomma. Tittar man på farten som vi har på väg dit och våra Q1-resultat så har vi en väldigt, väldigt hög hastighet mot det målet. Vi har vuxit om man tittar på Q1 i år med över 50%. Vilket vi är ödmjuka inför, men det är också få bolag som lyckas göra det på den här nivån. 15% organisk tillväxt, där vi också sett delvis att vi har verkligen lyckats planeringsmässigt dra nytta av de väderförhållanden som har varit. Men också att vi har lyckats driva den organiska tillväxten med affärsutveckling på ett väldigt bra vis här under Q1. Vi växte från 633 till 960 miljoner. Så det är den farten vi går in med nu också här under resten av året. Och ännu viktigare som jag var inne på tidigare, vi har vuxit vår justerade EBITDA nästan en dubblering egentligen jämfört med Q1 föregående år. Och det har vi lyckats åstadkomma delvis genom att vi har gjort just det som jag pratade om. Vi har ökat andelen egna och kontrollerade varumärken. Så vi följer vår strategi väldigt tydligt där, vilket också har effekten på bruttomarginalen. Och sen lyckas vi också driva effektivitet i gruppen. Vi får hävstång på att gruppen blir större och större. Vilket är någonting som vi också ser att det finns jättemycket mer potential i framåt. Och vi lyckas också göra det under Q1 som traditionellt sett är ett kvartal i den här branschen där man bygger lager lite grann för att man vill se till att ha rätt produkter att sälja under högsäsongen inom cykel, löpning och så vidare som kommer i Q2 och Q3. Men trots det så lyckas vi också förbättra vårt kassaflöde väsentligt och har en väldigt stark kassakonvertering om man tittar på de senaste 12 månaderna. Så för att summera. Sports Group. Vi har ledande positioner inom det som vi tycker är de mest attraktiva sportkategorierna. Vi har en modell som är beprövad och som i grunden går ut på vertikal integration och en kombination mellan organisk tillväxt och M&A som fungerar väldigt väl för att driva den tillväxten som vi har lyckats med de senaste åren. Vi ser en marknad som både är stor, som har också väldigt tydlig medvind när det gäller makrotrenderna och framförallt i vårt case fragmenterad när det gäller den nordiska marknaden som gör att den är i princip perfekt för den konsolideringen som vi driver framåt. Och till sist, vi har en väldigt hög fart mot de finansiella målen som vi har satt upp. Och vi kommer också med en solid finansiell bas i det här med en nettokassa och en jättebra position här efter Q1 också för resten av året. Tack för det. Jag tänker om vi återgår för en stund till ert finansiella mål. En omsättning på 10 miljarder 2031 motsvarar en genomsnittlig tillväxt på någonstans 18-20% härifrån. Ni nämner att ni vill se 10% av den tillväxten vara organisk. Har ni i era prognoser så att säga, kommer ni kunna addera 10 procentenheter per år genom M&A utan att ta in mer kapital? Kort svar, ja. Det är så vi räknar på det, absolut. Det känner vi oss trygga i.
Och det är ju dels så har vi en väldigt fin position nu med en nettokassa. Och vi har också ett låneutrymme som gör att vi verkligen kommer kunna driva M&A på ett aggressivt sätt framåt också. Sen ska man komma ihåg att det är just den här kombinationen som är styrkan. Och över tid så har vi satt upp, som du säger, ett mål på 10% i snitt mot de här 10 miljarderna 2031. Men tittar man på det historiskt, vilket vi också såg här i de tidigare bilderna, så har vi ju vuxit väsentligt mycket mer än det. Och det är klart att vi ligger inte på latsidan när det gäller affärsutveckling. Det kan jag vara tydlig med. Ja, härligt. Jag klämmer in en fråga till. I mars förvärvade ni 80% av ett bolag som heter Renew Group, ett bolag inom innebandy. Stämmer. Skulle inte du kunna prata lite mer om rationalen bakom det förvärvet? Absolut. Och det är först och främst ett fantastiskt bolag med, om man tittar på liksom vad vi bryr oss om när vi förvärvar bolag, så i grunden så handlar det om att det är ett bolag som ska kunna bidra till vår position i kategorin. Det är ett bolag som vi ser ska kunna driva en hållbar lönsamhet över tid. Och båda de kriterierna är väldigt tydliga när det gäller Renew. Men också väldigt duktiga grundare och entreprenörer som fortsätter i bolaget. Det är också därför vi inte köper 100% direkt, utan det är viktigt för oss att de fortsätter i det här bolaget. Men det är också ett förvärv som i grunden egentligen är perfekt för oss när det gäller att öka vår andel egna och kontrollerade varumärken. Vilket också gör att vi gradvis tillsammans med hur vi driver den organiska utvecklingen ändrar marginalmixen lite grann i gruppen åt det håll som vi vill. Så att, ett fantastiskt fint bolag, och det är på ren svenska skitkul att de är del av WeSports framåt. Och också värt att nämna där, jag ser att jag pratar länge här. Nej, det kör hårt. Det är också ett bolag som är väldigt tydligt utrustningsfokuserat. Det som vi ser i marknaden också, om man tittar på det som har hänt de senaste åren, är ju att mycket av, och det är för dem helt rätt, men många av de större sporthandelsaktörerna går ju mer och mer mot sportmode. Vilket är mer cykliskt än den typen av utrustningsfokus som vi jobbar med. Och där är Renew också ett väldigt tydligt exempel. Det handlar om innebandyklubbor. Tydlig utrustningskategori. Bra. Det var bra avslutande ord kanske också. Bra förvärv. Och med det så säger vi tack till Ted Sporre. Tack så mycket.
Perfect. Then I think we are live. Time for the next speaker. My name is Patrick Bratelius, and I'm an equity analyst here at ABG covering Enity. But without further ado, I'd like to hand the floor to Pontus Sardal, who is the CFO of Enity. Take it away. Yeah, hi, good to see everyone. Pontus Sardal, as mentioned, CFO. I've been with Enity Bank for 5 years. And we, as most of you might know, we're a fairly newly listed company since June last year. And I'll tell a little bit about us. So we're a specialist mortgage bank with operations in 3 of the Nordic countries, Sweden, Norway, and Finland, where we operate under the umbrella name Enity, and we have a number of consumer brands as well. The maybe more well-known Blue Step Bank, that's been a brand for many years. And then in Norway, a bank that we acquired, Bank2. And then since 5 years back, we've also launched what's called 60-plus-banken, which, as the name indicates, is a product targeted to people 60 years and above. And then we also have ownership into loan brokers in Norway called Eiendomsfinans and Unauthorized, who broker loans in general, but also secured loans. And I think where we, specialist mortgage bank, where we stick out in comparison to a regular bank offering mortgages is that we target segments of the mortgage markets that are typically excluded from the large traditional banks for a number of reasons. It could be that you have limited credit history, it could be that you're self-employed, etc. So it's a small segment of the total mortgage market where we operate and are able to convert that business and enable home ownership, basically. So we strive for financial inclusion and making home ownership and affordable finance available to more people that for one or another reason are rejected by traditional banks. We operate a very lean model, which is established. We're a Swedish bank where we passport our license out in the jurisdictions Norway and Finland. Under the Swedish regulator, we operate to the greatest extent one organization, one technical platform, front end, back end, and only, you could say, run front office and customer facing activities in the markets. Even if Enity as a brand and Enity as a listed company is fairly new, we've been around for many years. So the business was initially launched back in 2004, so over 20 years in Sweden. And with basically exactly the same idea and what we're still doing. So it's always been around specialty mortgages. It's always been around customers that are excluded for one or another reason from traditional mortgage banks. Then in 2010, we embarked on another venture, moving into Norway with exactly the same offering, exactly the same segment, and been building out that business since. And then in EQT came in as owner of the bank 2017 and kind of took us to I mean, further expansion, product diversification, and also a lot of the things around consolidating the platform and the organization. So following that, we launched activity in Finland, Greenfield. We launched then again 60-plus-banken, or equity release as the product is called, and drove quite a lot of investments into technology and organization to build a robust, scalable platform. And then in 2020, late 2023, we acquired Bank2, which was a peer in the Norwegian market, so consolidated in the Norwegian market, and ran a very tight process in consolidating and taking the synergies out of that acquisition, which obviously further kind of boosted the growth of the business then. So today we have 32 billion in outstanding loans across the 3 markets.
which is equivalent of I mean, since kind of EQT ownership is equivalent to 11% annual compounded annual growth rate, then a little bit less if you exclude the acquisition of Bank2 that was kind of inorganic then. And then moving back to the specialist mortgage market, which is an underpenetrated niche of the total mortgage market. So looking across the 3 countries where we operate, is 9,100 billion is the outstanding mortgage market, which is huge, obviously. And the segment that we service represents approximately 68 billion. And we hold approximately half of that segment. So we're by far the leader in the specialist mortgage segment in the 3 Nordic countries where we operate. And I think what we've typically seen over the years is that this segment is growing faster than the overall market, and the penetration of the segment is also increasing, which is a combination of a lot of things. I mean, obviously, awareness is one of the matters. There are more players doing it these days. And then we are, of course, developing our skill sets as well and can support and enable home ownership for more people. And we've also expanded the products, like with the equity release loan or 60+ banken. So kind of all these things adds up to a higher kind of growth rate than you typically see in the overall mortgage market. But again, it's still a small part of the market that is serviced. So out of the 68 billion that is currently being served, we estimate that market to be somewhere in the range of 370 to 390 billion. So still quite low penetration out of that market. And looking on the, again, what is the specialist mortgage segment? So I mean, it's things that I've mentioned, but it's typically you have a modern employment form, you're self-employed, you have a limited, company history, etc. It's a typical criteria for not being approved or appreciated by a traditional bank. You might have high amounts of unsecured debt, typically a criteria for rejection, or it could be even to the level where you have a credit remark for one or another reason that it still sits with you, and then you're typically rejected. Or you're a retiree, or you have a limited credit history. And I think these are the segments that we target, and we try to, obviously understand the circumstances around the customers, understand the affordability, etc. And in some sense, you could say we're willing to do that job then, basically. Whereas if you're a prime lender, you target the 9,100 billion, then of course you have more stricter, you're more driven by efficiency, etc. And then you set strict criteria. And I think to keep in mind is that out of what is being, loans that are being rejected, basically, I think it's still important to keep in mind that it's a smaller share of that is being converted. So it's somewhere in the range of 10 to 15% of that population. So also we need to be very skilled in our underwriting and ensure that we engage in the things that make sense and matter. And then if you look at the risk profile of Enity in comparison to lending in general, I guess you say we're a mortgage bank, which means it's secured lending. We take collateral in the property or the home of the customer, where the customer lives as well. Then you typically expose yourself to a very low credit risk or risk of credit losses. So it's not government debt, but it's clearly much closer to what you see for prime mortgages or large corporate loans, etc. So it's been ranging in the 10 to 30 basis point range. That's the amount of losses that we record. And then when you move along this ladder, then of course you have small and medium-sized companies, you have auto loans, and then at the kind of the bottom in the chart, you see typically credit cards, unsecured loan, where you're obviously exposed to a higher risk and high risk of default and losses as well, because there is no collateral. So I think in that context, if you think of Enity as one amongst many niche banks, we're quite unique in that sense that we are only focused on mortgages and secured lending, whereas you see in the niche bank landscape, we're all different, but typically what you find at other niche banks is that they have
they're partly doing mortgages, but they're doing more of, you could say, credit cards, unsecured lending, and then you typically will see higher credit losses. You'll see higher margins as well, but typically higher credit losses and higher volatility also in credit losses. So a few words. We released a quarterly report a while back. A few words on that. I think the first one is it was a very eventful quarter. I mean, for a number of reasons. I mean, not the least driven by geopolitical or increased geopolitical uncertainty. So I think we left 2025, in a way where the outlook was and still is to some extent quite good. But what we saw there in the first quarter was a lot of, and especially at the latter part of the quarter, we saw a lot of movements in the market. Rates started going up quite a lot. We have huge operations in Norway, the Norwegian krona, probably driven by the oil prices strengthened a lot. So it went from 0.9 to 1 at the end of the quarter. And of course, there was a lot of uncertainty. And we had a lot of things going on in the Swedish market, where you have new mortgage regulations that came in place the 1st of April. That also created some activity in the market. And I think there is clearly impact in our numbers for the first quarters around that. So I think if we start first, we had a good lending growth, 9.5%. That is partly boosted by a stronger Norwegian krona, but even if you adjust for that, it was a healthy overall. It was a healthy kind of lending growth for us. We had a lot of kind of one-off related items also in the first quarter. So we acquired a remaining share in one of the loan brokers during the quarter, which meant that we had a revaluation gain of 160 million. That was very supportive to the P&L then. And then we had commission income that was strengthened as a function of that acquisition, but also OpEx that increased due to that acquisition when we consolidated the company. So a lot of moving pieces. And it also had impacts in terms of our capital ratio that was a bit suppressed during the quarter or temporarily. And that will restore as we go along for the remaining of the year. So that put a little bit pressure on the CET1 ratio and the buffer below basically our financial targets then. And then again, going back to the geopolitical theme, we had net interest income that had a lot of impact on, timing effects from this, where we saw typically we were picking up higher rates to a greater extent than we had passed on to our customers during the quarter. And that was driven out of the capital markets and hedging instruments. And some of these kind of changes has been passed on and will impact the second quarter positively. So a lot of kind of suppressed. It was a shorter quarter in number of calendar days. And when you look at the net interest margin, it also has an impact of a Norwegian krona that did strengthen a lot at the end. So the balance sheet increased, you could say, more than the P&L did compared to the fourth quarter. And now we're in a different place when we're moving into the second quarter. Again, OpEx scalability is basically flat cost to the previous quarter if you adjust for the consolidation effect of brokers, or actually a little down. So again, good continuous scalability of the operations. And we did see a slight uptick in credit losses during the first quarter compared to the fourth quarter, which are partly seasonally driven and partly also driven by that. I think, in provision build up in the Norwegian business due to rates remaining elevated, and now kind of post a quarter, even Norwegian bank has increased the rate further. So there is still an element of provision build up there. And then we also had a more of a kind of non-recurring item of 4 million, which was in relation to the acquisition of Bank 2, where we had certain portfolios in runoff that's been cleaned up now. So some kind of non-recurring items there as well.
And then again, finally, our Finnish operations continue to deliver good results. They're in black numbers now and continue to build, both from a growth perspective, but also now from a P&L perspective. I mean, a few short words on our funding model. So we're in a sense, we're a miniature mortgage lender, where we have the different sources of funding that you typically want to have as a mortgage bank, and primarily have covered bonds. We are issuing senior bonds in the market, and we have deposit taking in all the currencies, both under our own brand and also through a platform called Raisin, where we raise euro deposit. So an efficient, resilient, and scalable funding model with good programs in place. And then on top of that, we also issue so-called Tier 2 bonds and 81 bonds, which is for capital efficiency purposes. And a lot of these things has also been put in place in last 5 years. So I think we're an appreciated issuer in the capital markets. And we are, of course, continuing to think of how we can diversify our funding model even further, which could, I mean, an obvious next step would be to set up a covered pool or issue covered bonds in Norwegian kroner, which we currently only do in Swedish kroner. And then, so I think if you wrap up Enity in one picture or one triangle, as in this case, so we're a good return business. We deliver a return on tangible equity around 20%, 19.2% for the last 12 months period. We have a strong balance sheet and good credit quality. We posted 24 basis points in credit losses, and then keeping in mind that we have a margin around 400 basis points. So we're very kind of loss absorption and resilient in that way, and we had a growth of 8%. So it's a unique combination where you can achieve good growth at good quality with a very good return as well, niching into this market. And then I mean, our growth strategy is really to continue to do what we do and what we've done for many years, to grow out our operations in Sweden and Norway and continue to scale out Finland and also the equity release product, which clearly has accelerated growth compared to Sweden and Norway, maintain and strengthen our position basically across the markets. Then, of course, as we communicated in the IPO as well, we assess opportunities if there are other markets that you could enter with the model we operate, which is scalable, efficient, etc., where criteria are similar to what we have in the Nordic countries then. And I think we've demonstrated this successfully in Finland. We demonstrated it in Norway and been able to kind of build out the offering to more market. We've done a lot of investments, as I mentioned, to scale out and build a scalable platform. It doesn't mean that we're not investing into technology as we go. I mean, we're reinvesting in what we're amortizing, but it's more tailored around improving digitalization, improving customer journey, and making things more efficient. And of course, AI is for everyone a theme now. So whatever we can do to be more efficient and improve the customer experience, that we will continue to do. And then again, finally, we now have ownership, or we own Egendomsfinans and Unauthorized, and that is also interesting for us to continue to explore how we can strengthen our distribution, basically, of acquiring customers and loans, and possibly do so in an additional market as well. So there I stop. Questions? Perfect. Thank you so much. I think we can start off with the last bullet on the previous slides. You have done basically 2 acquisitions since last year within the broker channel. Could you elaborate a little bit on the potential you see there? What should we think about this broker channel in Enity going forward? How do you want to build it? How can you, as a bank, draw synergies from the brokers that you now have? I see you write Swedish market, it's regulation here. Can you elaborate a little bit on potential here? Yeah, I can. I think firstly, it's actually quite
I mean, there's different dynamics in how you acquire customers across the markets where we're operating, where Norway and Eiendomsfinans and Uno, they're Norwegian players. It's a much higher share that's being acquired through broker channels, basically, than what we typically. I mean, that's definitely what we see in Finland and also in Sweden then. But we believe that the landscape is changing in that direction. You will be acquiring customers to a great extent through the broker channel. So with Unauthorized as an example, we've taken that to Finland since a few years back as well, to try to establish that as a good channel to acquire customers. We believe that there might be opportunities in the Swedish market, so we're trying to stay close to that. There is things happening in the Swedish market in terms of these players are coming under bank regulation, basically. So in a sense, you're pushing kind of loan brokers into a banking environment, and there might be opportunities for us to look at things there in the Swedish market, but it's nothing that's concrete or around the corner. But as an overall theme, we do believe that this channel is going to continue to be of importance for us and probably for customer acquisition in general as we go forward, and efficient as well. So with that said, one could expect that this is not the last acquisition we have seen in terms of brokers for Enity the coming years. I think it's hard to comment on that for now. So I think we've taken Uno to Finland. We're trying to stay close to the situation. I think we have to get back to that if that would be the case then. Thank you. And then we have had 2 regulatory changes in the Swedish market with unsecured lending and also increased LTV cap. Yeah. Could you elaborate a little bit what you have seen so far, or what you expect if this effect is expected to come sooner, and what you're currently seeing on the market, if there are any shifts? Yeah, it's a good question. I think what we saw during the first quarter in Sweden was that it was fairly high activity in terms of refinancing, and the loans that are being refinanced, or if you do top-ups, that's what's being limited from 85% to 80% loan to value. So quite a lot of activity and probably quite a lot of media attention on that. So there was a lot of variables. So we saw actually more customers, I guess you could say, than normal that refinanced, and actually in our case actually redeemed as well earlier. So they moved on to prime buy. So we had that experience during the first quarter, but on the other hand, we also saw demand for new loans increasing as well. So we had a bit of both, but the net of that was slightly negative. So we had basically we didn't really have any growth in the Swedish operation. The other thing that we saw was that it was quite low activity on the purchase market. So we had a lot of requests coming in for purchase, but that probably awaited the new regulations where you were able to borrow up to 90%. And we've seen an increasing trend in purchase applications, basically, which is yet to materialize to some extent. I mean, people are applying for a loan, they're looking for a property, etc. So I think that has really played out in the way we anticipated. So higher demand for purchase business, and then of course there's probably an element of geopolitical uncertainty that kind of came late in the quarter as well. Then And what about the competition? Because in connection to you got listed, we have a key peer of you that also got listed, and they have highlighted how this is an area where they want to grow. They are more diversified while you are more focused. Can you talk about if you see any change in the competitive landscape, perhaps also with the change of regulation, that this niche that you operate in becomes more attractive, if the competition has changed due to that, or what you're seeing? It's a bit of both, I would say. So I mean, again, going back to distribution and brokers in Sweden, we do. I mean, in Norway, it's very much broker driven. So I mean, maybe to some extent that's more transparent. Sweden is a bit of more mixed picture. So I think
if we've seen competition, it's more in the broker channel, and it's probably more what you would call, closer to prime customers, whereas we haven't really experienced that in our own channel, so to say. So I think we've seen a little bit of that, but I think we still feel that we can underwrite business at sustainable returns and sustainable margins, and we don't believe that you should go into an environment where you're not doing that, because that's not going to be very helpful going forward. But some elements of tighter competition on the nearer prime customers in the broker channel. Speaking of margins, the share has been a little bit volatile since listing, and we saw a volatile movement in connection with the Q1, where the margins, net interest margin, has been very stable historically. Now it was a little bit down. Can you talk a little bit of the drivers that we can expect going forward? Because you talked about that you have raised prices and reduced margins. Can we expect that to come back to more historical levels going forward, or how should we think about that? That is exactly how you should think about this. I mean, a lot of the timing effects that I mentioned was negative in the first quarter. We expect to reverse as we go forward now. And I mean, it was driven by a lot of, partly technical things around the kind of the strengthening NOK, etc., and also timing effects on the funding. So that is what we believe, basically, that big part of that should reverse as we go forward. And then long term, as we've always been communicating, long term, as we become better and more efficient, we believe that there is some trend, and you increase the share of primary customers, etc. There is some trend downwards on the net interest margin, not necessarily on the returns, but on the margin. That's also part of tapping into a greater market. So time flies when we have fun. Unfortunately, the time is up, and it's time for the next speaker. So with that, I'd like to thank Pontus and also IR Sofia for joining us today. Thank you so much. Thank you.
Hej och välkomna tillbaka till dagens sista presentation här på ABG Sundal Colliers Investor Days. Mitt namn är Filip Ekengren. Jag är aktieanalytiker här på ABG. Och med mig idag har jag det stora nöjet att presentera Fredrik Järsten, CFO på Orexo. Så du får köra en presentation på 20-25 minuter och så avslutar vi med lite frågor. Ja, fördelen med att vara sist i kedjan här, vi får se. Men jag ska försöka hålla mig till de 20 minuterna, absolut. Fredrik Järsten, jag är CFO på Orexo som sagt och man vill säga jag är stand-in för vår vd Nikolaj Sörensen som några säkerligen har träffat på andra tillfällen. Orexo, det står här rooted in science, proven in market. Och vi tycker nog att Orexo är ett rätt unikt bolag på det sättet att vi har en stark vetenskaplig bas att bygga på i Uppsala där vi kommer ifrån. Men vi har också kommersiellt visat att det fungerar vår utveckling. Vi har kommersialiserat 4 produkter. Vi har licensaffärer på 4 produkter och några av dem är ju fortfarande i marknaden och genererar intäkter för oss. Det som hände i slutet av 2025 var att vi sålde den senaste lanserade produkten som vi började sälja 2013 i USA, Subsolve. Och det möjliggör att vi kan gå in i nästa fas i bolagsutveckling. Orexo 3.0 som vi kallar det för. Kort om Orexo, många av er känner det här bolaget förstås, grundat i Uppsala. Över 30 års erfarenhet av att ta fram innovativa läkemedel, förbättrade läkemedel när vi kombinerar våra drug delivery-teknologier med aktiva substanser. I och med försäljning av Subsolve som sagt så har vi fått möjlighet att gå till nästa steg i vår utveckling. Vi kommer att fokusera på vår teknologiplattform Amorphox. Amorphox är en pulverbaserad drug delivery-teknik och den har förbättrar och snabbar på upptaget av läkemedlet i kroppen. Den här plattformen är utvecklad under 8 år. Vi har tagit fram, producerat över 500 batcher med formuleringar då av Amorphox tillsammans med aktiva substanser. Vi har testat 20 molekyler. Vi har IP fram till 2047. Och det är kliniskt testat i människa och otaliga in vivo djurstudier också. Det har då en förmåga att visa en bättre biotillgänglighet än andra formuleringar och en stabil struktur, framförallt i jämförelse med produkter som kräver kylkedja, transport. Men det här har lett till att vi nu har en pipeline. En pipeline som med spännande projekt, både nära marknaden och lite längre från marknaden. Men vi fokuserar på en utvecklingsprogram, exempelvis då anafylaxi, allergichock. Vi har mot opioidöverdoser som vi har haft i USA länge. Och även på nya spännande projekt såsom obesitas, övervikt. Vi testar då våra formuleringar på semaglutid. Och det här är också en möjlighet att visa att vi kan förbättra ett nasalt upptag, exempelvis vad gäller övervikt av semaglutid. Vi har en FDA-godkänd tillverkning i Kanada tillsammans med en kontraktstillverkare. Vi noterat på Stockholmsbörsen, vår största aktieägare är Novo Holding och de är 26%. Vi hade vid slutet av Q1 en kassaposition på 334 miljoner. Den här bilden visar då både vår historik och vår nuvarande struktur. Så att nedre delen av bilden, de produkter som vi har lanserat under åren och som vi har licensaffärer. Om vi tar nerifrån då, så har vi Edluar och Abstral. Vi nämnde Insomnia tidigare här i rummet, Edluar. Vi har också kvar av Subsolve så har vi den europeiska varianten Subsolve
Europa, eller ex-US kallar vi det för. Och sen Subsolve USA då, som vi har sålt här i slutet av 2025. Det här var baserat på en drug delivery plattform, en förrätta plattform som en sublingual plattform. Men vi har då, om vi tittar den övre delen av bilden, gått vidare då till den här Amorphox-teknologin. Och där har vi produkter, explorativt. Vi tittar på stora molekyler, det här övervikt som jag nämnde kort, och kommer tillbaka till det. Vaccin och influensa. Vi har också våra egna projekt, våra utvecklingsprogram, där vi har 2 för opioidöverdoser. Det är Izipri och OX390. Och vi har också anafylaxi, alltså allergichock, OX640. Den här bilden kan man säga visar hur vi har gått från våra legacy-produkter till att nu satsa på en tech-driven pipeline med vår nya plattform. Så Amorphox är vår kärna nu framåt. Och Amorphox är en teknologi som möjliggör att vi kan hitta lösningar som är mer effektiva för administration, tillverkning och distribution av läkemedel. Och vi kan konstatera att det är en formuleringsteknologi som vi kan testa både små och stora molekyler, alltså peptider, proteiner som finns i vacciner förstås, och de här populära överviktsläkemedlen. När vi testar så visar vi en väldigt bra biotillgänglighet, alltså läkemedel tas upp snabbt och bra av kroppen. Vi visar också stabila formuleringar, alltså i jämförelse med produkter som kräver en kylkedja. Exempelvis vacciner som måste transporteras i kanske minus 80 grader. Så har vi visat med vår plattform, våra formuleringar, att vi kan transportera upp till 40 grader, plus 40 grader. Vilket gör all transport förstås oerhört mycket enklare i varma länder, eller om du tar med dig till stranden eller något liknande. Och sen har vi också, kanske mest karaktäristiska är att vi då kan omvandla läkemedel som måste injiceras till att vara en nasal administration, alltså genom en nässpray. Hur jobbar vi då med Amorphox? Ja, vi jobbar med 3 ben eller 3 fokusområden. Där vi har det första med Explore. Vi riktar in oss på nya applikationer av Amorphox-teknologin. Vi fokuserar just nu då på det vi pratar om, obesitas, överviktsläkemedel, men även vacciner. Och syftet här är att vi ska genom våra formuleringar ta fram proof of concept data. Och när vi har nått det så kan vi då också söka partnerskap för den här typen av applikationer. Och det är ju partnerskap för kostnadstäckning, men det är också potentiell framtida intäkter som vi kan ta del av. Det andra steget, det andra benet, är utveckling av vår utvecklingsprogram. Men det är alltså våra produkter som vi har haft ett bra tag i vår portfölj och utvecklar. Och där har vi 3 stycken, 2 mot opioidöverdoser och 1 mot anafylaxi, allergichocker. Och här så har vi 2 av dem som ligger hyfsat nära marknaden på det sättet att vi ligger nära en värdegenererande tidpunkt eller milstolpe. Den ena när vi får ett godkännande av produkten, den andra att vi genomför en pivotal studie. Och när vi då har nått de här milstolparna, då gör det hela mycket enklare, och vi kan också göra det innan vi har nått dem, men att hitta partnerskap och utlicensiera produkten helt enkelt. Och sen har vi då partnerbenet, och det är att vi approcherar och har samarbete med andra läkemedelsbolag som då vill använda vår teknologi för att utveckla sina produkter eller förbättra sina produkter för att få biotillgänglighet och stabilitet. Och syftet är där förstås också att få en kostnadstäckning i utvecklingsskedet och med en färdig produkt
kunna också ta del av en uppsida. När vi nämnde det här första steget med Explore så har vi visat mycket spännande utveckling på den första studien, in vivo-studien av det här obesitas potentiella läkemedlet. Där vi då har visat att en nasal formulering av semaglutid visar väldigt bra resultat i vår första in vivo-studie. Och vi ser de här graferna, nu är jag ekonom, jag ska inte gå in på att förklara graferna, men det i alla fall handlar om god stabilitet och ett snabbt och bra upptag i kroppen. Det kommer krävas betydligt fler in vivo-studier av detta, förstås för att hitta en optimal som biotillgänglighet, framförallt för obesitas kräver rätt mycket högre doser. Det är också så att vi utvärderar om vi kan förbättra existerande tabletter för dessa överviktsläkemedel. Och det här är ju ett väldigt spännande projekt för oss. Det är klart att det här är en ofattbart stor marknad. Jag tror 2030 så resonerar man om att marknaden är 100 till 200 miljarder dollar. Så det är klart att det här är otroligt spännande för oss. Det andra steget vi pratade om var det här med utveckling och utveckling av våra program. Och det visar också att det här är saker som vi tror på långsiktigt när det är färdiga produkter. Och vi satsar mycket resurser på detta. Vi har investerat över 80% av våra pengar eller som går till forskning och utveckling ligger på de här tre produkterna. Vi har iCipri som tidigare hette OX124, men nu har det fått ett namn, iCipri. Det är mot opioidöverdoser. Och där har vi hade ett complete response letter, men nu har vi gjort de slutliga tillförlitlighetsstudierna och stabilitetsstudier och kommer att lämna in ett ansökan om marknadsgodkännande i Q3 i år. Och följer vi då den planen så kommer vi förhoppningsvis ha ett potentiellt godkännande i början av 2027. Sen har vi OX640 mot anafylaxi, allergichocker. Och det är där tycker vi att vi har en god position för att kunna ta del av en stor marknad även här. 6 miljarder US-dollar som den marknaden är värd. Och det är en marknad som går från injektion. Ni har säkert sett nuvarande lösningar med en EpiPen som man stoppar i benet egentligen som en injektion. Till nasal administrering som vi står för. Och det här är en produkt som tar mycket resurser för oss. Det är egentligen vår största investering under de kommande 2 åren. 200 miljoner dryga pengar kommer att gå dit. Och så 390 då, det är hittills den enda produkten under utveckling mot en behandling av en ny typ av hemsk överdos. Växer snabbt där borta i USA. Förhoppningsvis inte kommer så snabbt till Europa, men det är orsakad av en drog som heter xylazin, ofta benämnd trank. Eller zombiedrog. Ni kan gå in på YouTube och titta på hemska videoklipp på hur det här påverkar individer. Vi presenterade tidigare i veckan positiva resultat från en första in vivo-studie. Vi testade substansen atipemazol, framgångsrikt formulerad med vår plattform Amorphox, och vi fick önskade resultat i djurstudiemodeller med den här intranasala formuleringen. Nästa steg där är att vi siktar på ett möte, eller vi ska få ett möte med FDA, ett så kallat C-möte, där man kommer gå igenom den fortsatta prekliniska utvecklingen. Och där är det ju så att vi gör det här i samarbete, utvecklingen med en amerikansk myndighet som heter BARDA. Och BARDA har lovat finansiering av upp till 51 miljoner dollar för vi ska utveckla det här. Och den första delen har vi fått då godkänt på 8 miljoner dollar där.
som CFO måste jag nämna några siffror då. Vi hade ett Q1 28 april. Vi presenterade, det var första kvartalet efter försäljningen av Subsolve i USA. Intäktssiffrorna är då mindre. Det är intäkter från då de här kommersialiserade produkterna där vi har licensaffärer. Vi pratar Abstral, Edluar, också den europeiska delen av Subsolve. Det minskade från kvartal 1 till 2025. Om vi tittar på kostnaderna så är de mer stabila då, och vi hade 80 miljoner i OPEX i kvartal 1. Vi kan då konstatera att kostnaderna är fortsatt påverkade av att vi är i en transitionsfas av att lämna över då Subsolve till köparen Dexcel, ett israeliskt bolag. Och när det väl är över, vi räknar med att den är klar kanske i september, då kommer normaliserat OPEX att kunna komma ner. I alla fall kanske 20 miljoner lägre på kvartalsnivå. Kassaflödet förra kvartalet var negativt till stor del av att vi gjorde en återköp av vår obligation som vi hade i marknaden. En nominellt belopp om 500 miljoner kronor. Vi hade 10 miljoner i egen ficka och så 490 miljoner gick på vårt kassa. Så därför så i början av året hade vi 900 miljoner i kassan minus den här inlösen obligationen plus vår verksamhet. Så därför har vi idag 334 miljoner kvar i kassan i Q1. I varje kvartal uppdaterar vi på sega legala processer. Vi har haft en sedan nästan 6 år nu med Department of Justice. Och det vill vi förhoppningsvis kunna lösa. Men vi har ingen uppdatering på det. Då ska jag ta att det här vad gäller då finansiering så tycker vi att 334 miljoner är en bra startposition för oss att investera i forskning och utveckling framåt. Men vi kommer också att jobba med affärsutveckling för att finansiera vår verksamhet. Det här är exempel då det här är det vi har gjort för att bidra till finansieringen. Vi sålde Subsolve, har sagt nu några gånger, $91 miljoner fick vi för det plus potentiell earnout upp till max $17 miljoner. Och då i så fall utfaller det 2027 och 2028. Vi har den här utvecklingsprojektet på 390 som vi gör tillsammans med Barda som har då upp till $51 miljoner i finansiering. Vi har de här royalties från våra produkter som vi har pratat om, Abstral, Edluar och även Subsolve EU. Och vi räknar ju också med våra utvecklingsprogram att vi kommer till de här milstolparna och kan göra partnerskap, utlicensieringar. Det kommer ge framtida milestones och royalties. Och sist men inte minst så har vi också vår Amorphox-teknologi där vi då samarbetar med läkemedelsbolag för att förbättra deras produkter. Och där får vi kostnadstäckning och en möjlig uppsida. Vi ska också säga förstås att vi alltid, numera som utvecklingsbolag, tittar på långsiktiga finansieringslösningar. Och det kan ju också inkludera extern finansiering från kapitalmarknaden. Men det beror ju förstås på bolagets utveckling och marknadens utveckling, hur landet ligger där. Det är väl så att jag tänker nästan att jag ska stanna där för Filip. Det är möjligt att det här, value opportunities, kan vara en fråga som du vill ställa. Så att jag stannar där. Det låter bra. Tack Fredrik, jätteintressant att lyssna på. Jag tänker, om vi går tillbaks, i Cipry, det är ett av era mest mogna projekt i nuläget. Du pratade lite Q3, liksom, hur ser du på tidslinjen och när kan vi vända oss efter avbesked? Du var inne på det, men vad ser du lite för risker i den processen? Vad kan göra att ni avgår från plan? Ja, nej men den här bilden visar just då vad vi har för milstolpar och värdegenererande milstolpar på kort och lite längre sikt. Och det som står där hyfsat högst upp, iCipri,
är just detta att vi fick ett complete response letter, det fick vi i Q3 2024. Vi gick tillbaka till ritbordet, vi gjorde det FDA ville att vi skulle göra. Vi har visat, vi har gjort allt vad de vill och med det på plats så lämnar vi in då den här uppdaterade ansökan i Q3. Vi ser goda möjligheter för ett godkännande. Vi har haft en dialog också med FDA under vägen. Så att, utan att sticka ut hakan, men det är något som vi starkt tror på, att vi kan ha en godkänd produkt i början av 2027. Så att, och vad gäller Subsolve i övrigt så har vi tillägg då med de här earnouts som är på den amerikanska produkten vi sålde, som kommer 2027 och 2028. Låter bra. Tydligt svar, tack för det. Och det stängde ju en transformativ affär förra året med Subsolve. Hur ser du på vägen framåt? Vi pratar om dryga 300 miljoner i kassan. Hur länge, ursäkta frågan, men hur länge räcker pengarna? Ja. Du pratar partnerskap. Elaborera lite. Nej, det är bra. Det är ju första frågan vi får. Vi har ju betydligt lägre intäkter. Det är naturligt. Det första man gör är ju förstås att anpassa verksamheten till den nya verkligheten. Och det har vi gjort. Vi jobbar med kostnader och så vidare. Och som jag nämnde så kommer vi ha normaliserade kostnader efter att vi har gått igenom den här transitionen som ligger på en betydligt bättre nivå. Men vi har en plan och vi har en budget för 2026 som innehåller att fortsatt köra på med våra utvecklingsprogram och projekt. Precis som jag tänkt, och därtill räcker pengarna. Det är så långt som vi kan se. Sen så jobbar vi, som jag sa, med en partnermodell. Det står längst ner här. Det är en kontinuerlig process med alla projekt att hitta partnerskap. Och det är några som ligger nära de här value inflection points som gör att vi då kan intensifiera de här insatserna att hitta partnerskap, bidra med finansieringen. Och i slutändan också hålla ett koll på marknaden där ute. Ja, det är väl svaret egentligen. Ja, det var ett bra svar. Och sen slutligen då, vad ser du av Orexo om 3 år eller 5 år? Vad har vi att vänta? Nej, men lite grann så kan man titta på den här bilden igen. Men vi har andra saker som vi verkligen ser fram emot. Jag menar Subsolve som har ju varit en framgång i USA. Vi har en partner på resten av världen, Accord, och de har gått igenom en process där de köpte tidigare produkter från oss och sålde. Men nu har de satt upp sin egen tillverkning och kommer intensifiera sina marknadsinsatser för att trycka ut de här produkterna, och det kommer generera royalties till oss. Det ser vi framför oss. Som sagt, vi räknar med pengar från Subsolve-försäljningen, earnouts 2028. Vi räknar med att kunna göra en affär på 640 och det kommer att definitivt ge oss goda resurser för att fortsätta med utveckling på våra projekt. Våra projekt som ni har hört ligger tidigt i fas, men som finns oerhört spännande utvecklingspotential. Jag menar 390 är en sån. Det har vi en plan för att utveckla, och det roliga med 390, det fantastiska, är att vi behåller rättigheterna till IP:n även när den är klarutvecklad, så vi har alla möjligheter att få kassaflöde där. Och det här med övervikt, GLP-1, vi kommer fortsätta med studier, vi kommer visa resultat. Det var ju en pressrelease som vi gav i september förra året, gav vi en väldigt trevlig utveckling på aktiekursen. Vi hoppas kunna visa fortsatt god utveckling där. Och efter det så har vi då en situation där vi känner oss att vi är väl inne på vår nya modell, att jobba med vår teknologiplattform
och kunna generera god aktieägarvärde. Spännande. Ja. Jag tror vi avslutar där och så tackar vi för oss och så ett stort tack för alla som lyssnade och var här under dagen. Hoppas att ni har haft nöjet att lyssna på många bra bolag här på ABG. Tack. Tack för det.